Välkomna till fotbollssöndag. Djurgården AIK startar klockan 14.15. Matchen är 15 minuter sen på grund av stopp i tågtrafiken på väg ut till Solna. Vi har sänt sedan 13:30 och bland annat laddat för detta derbynas derby på följande sätt. Sista gången på Råsunda stadion, Nationalarenan stänger efter 75 år. Blir det Djurgården eller AIK som blir den historiska klubben i det historiskt sista derbyt? Vi har spekulerat i derbyhjältar. Vem kliver fram och är fältherre? Kan det vara så att Majstorovic gör det i debuten på Råsunda i derbyt ikväll? Djurgården effektivare med Erton som gör mål på var tredje avslut i Djurgårdströjan. Och dessutom ett nytt offensivare AIK. Vilket derby vi har att se fram emot. Så är det, och där har ni vybilden över arenan. Den är tagen från den norra sidan ut mot Djurgårdsklacken till som är söderut. Och till höger så är det den mindre utav långsidesläktarna, västra läktaren som byggdes om 1981. Hade en kapacitet då på nästan 20 000 åskådare. Nu har den 3 500. Det måste vara den sämsta långsidan bland nationalarenor i hela Europa, tror jag. Och där är AIKs kanske starkaste profil genom alla tider. Lennart Johansson, född 1929 och hedersordförande i AIK. Hedersordförande också i Europeiska fotbollförbundet UEFA. Så har ni den norra sidan där AIK-klacken ju finns. Det är alltså en försening på en kvart på grund av stopp i tågtrafiken. Och de som är sena är Djurgårdssupportrarna. Och det var väl som någon sa inte så konstigt eftersom en del AIK-are trots att bor i Solna har väl gått till nationalarenan, kan vi tänka oss. Så ni känner att atmosfären är på väg att komma krypande vid 10 minuter från avspark i det här ögonblicket. Vi ska strax till Tommy och till Pelle. Och där har vi Lasse Lagerbäck som slog Norge. Grattis Lasse, Island slog Norge ju. Sen torskade han kvalet därpå i och för sig, så att det kanske var så där. Lagerbäck bor numera förresten i Solna, mitt i byggnationen av den nya tvärbanan. Jaha, sista ordet innan vi lämnar till arenan. Vad blir det för känsla inför derbyt? Djurgården eller AIK, Tony? Ja, du sa att några dueller första 7-8 minuterna brukar kunna vara avgörande i derby. Och jag tror att det också kan bli väldigt mycket avgörande. Jens och jag stod också och tittade på laguppställningen här. Tittade lite grann på liksom matcher i matchen. Vart kan det avgöras på det sättet? Och där sätter jag lite frågetecken till Djurgårdens vänstersida med Dahlén och Emil Bergström. Där tror jag AIK kan slå igenom och kanske blir det matchavgörande till AIKs fördel. Sätter jag ett litet frågetecken kring Majstorovic och Per Karlsson som på kort tid egentligen inte har hunnit jobba ihop ett samarbete. Där finns det möjlighet att missförstånd kan uppstå. Vi såg kanske bakom Jens och Tony för en kort stund sen också. Nu är det AIK sportchef Jens Andersson där. Men ni såg kanske också Kurre Hamrin, om ni undrade vem ansiktet var som dök upp. En stark svensk fotbollsprofil. Vilka ansikten dyker upp nu då, tror vi? Ja, det är Tommy och Pelle. Kvart över två, då tänder de väl en bengal antar jag, så ska alla ut igen och så måste man vänta på matchen i alla fall. Men nu är vi i alla fall supertaggade. Ta hand om oss nu, därför att fotbollssverige följer vad ni säger från och med nu. Ja, vi lovar, och det känns ju faktiskt som att ni också är på plats med den där häftiga gigantiska skärmen i bakgrunden. Så ni har nästan samma inramning som vi har här på plats. Vi kan väl spinna vidare på Pelle för att repetera det vi har haft uppe sen vi startade klockan 13.30, just laguppställningarna som Jens och Tony var inne på, Djurgården då till att börja med. Ja, precis. Det jag har pratat om lite är ju först själva grunduppställningen då, där man Djurgården har den här typen av uppställning. Och jag fokuserar lite på mittfältet, för sådana, alla matcher är viktiga att vinna mittfältet, och derbymatcher kanske lite extra. Och jag tycker att de här har fungerat väldigt bra på slutet. Och Sjölund och Tibbling fungerar väldigt bra, men ändå fokuserar lite här på kanterna där. Peter Nyman tycker jag är en strålande spelare och kan... Som är tillbaka efter avstängningen. Precis, och det... De här löpningarna centralt och även ner på kanten och det här, hur han utmanar. Får han flyt i spelet så kan det vara en väldigt, väldigt viktig faktor. Och så Hemmelin, nu vet vi, han löper och löper och löper vilken position han än har. Men här från kanten in i straffområdet. Där jag tidigare pratade om lite vad det här också. Eller det här fick jag inte riktigt fram tidigare då. Men många pratar om Feijulao och det ska man göra. Men Keens hårda arbete där för att bereda väg så att säga för honom, det är viktigt. Erton Feijulao som har gjort mål 4 matcher i rad, bara en sån sak, sen han kom till Djurgården. Vad tänker du annars om den vänstersideproblematik som Tony pratade om när det är Djurgården med backarna där ute, Emil Bergström och Andreas Dahlén? Ja, jag förstår att man kan fokusera på det, definitivt. Det är inte så rutinerade spelare, de är inte vana på den här nivån. Dessutom då, apropå Peter Nyman, om han är ganska offensiv spelare, försvinner han iväg lite grann där också, så finns ju risken att det finns stora möjligheter för AIK. Risk för Djurgården, möjligheter för AIK. AIK då?
om vi upprepar läget där, så är det alltså så att Niklas Backman, mittbacken, är avstängd. Och Daniel Majstorovic, nummer 45, ni ser där nere, är alltså tillbaka i Allsvenskan efter 8 års frånvaro. Och uppställningsmässigt ganska likt som Djurgården då, med två forwards som jobbar ungefär likadant. Men återigen då, mittfältet där. Man har ungefär samma spelartyper lite grann. Motumba och Nyman på vänsterkanten. Gustafsson och Hemmeleinen som löper det på högerkanten. Så det centrala då, vad var du inne på innan då? Hur man tar tag i den här centrala delen och offensivt, defensivt tänkande. I det här fallet så har man in Helge Danielsson som är en lite försiktigare spelare. Arbetar hårt, ligger kanske kvar lite mer och Borges får möjligheten att gå framåt lite mer. Och sen är ju det här en naturlig del naturligtvis att fokusera på. Majstorovic som har varit borta jättelänge, spelar han en halvlek i cupen och slängs in i ett sånt här sammanhang. Det är inte alldeles självklart att vilken pondus han än har och hur mycket rutin han än har, så det är ingen lätt att bara gå in och ställa sig här och göra en topprestation. Så jätteintressant att se hans status. Och här är det atmosfär. AIKs klack på Norra Stå som erbjuder god atmosfär i det här avslutande Råsunda derbyt. Frågan är bara, när börjar detta derby? När börjar detta derby, Jonas? Ja, vi flyttar fram klockan gång på gång här. Nu är det senaste 14.30 och detta på grund av att framförallt Djurgårdssupportrarna, ni ser att den södra läktaren här bakom fortfarande är långt ifrån full. Det här handlar alltså om ett problem som uppstod på Fridhemsplan, vilket är tunnelbanan i Stockholm, där väldigt många skulle gå på. Det blev jättemycket trängsel, folk var tvungna att hoppa ner på spåren. Tågen kunde inte gå och folk började ta sig via spåren mot Solna istället. Det här har skapat jättestora problem med tågtrafiken och tunnelbanetrafiken och gör att väldigt många, tusentals supportrar fortfarande inte har kommit till matchen. Därför bedömde polisen det som absolut säkrast att skjuta upp matchstarten ytterligare för att det inte ska skapa någon form av ytterligare panik utanför ingångarna. Folk vill verkligen, verkligen komma in och se på det här derbyt. Så att det senaste nu är 14.30 alltså. Tack så mycket Jonas, Tommy och Pelle. Vi börjar med matchstart 14. Vi fick det 14.15, vi fick 14.25, nu är det 14.30. Ja, ett finger på. Nu kommer det! Ja, det mentala spelet kommer in. Ja, vad händer? Ja, men nu är vi inne i en situation, vi pratar om yttre påverkan. Och de här som har funnits innan nu, det har alla varit förberedda på inför ett derby. Men när det kommer såna här saker så gäller det att kunna hantera det på ett bra sätt. Att inte skapa stress och oro, utan som spelare klara av liksom, okej, nu kanske jag måste koppla på här, eller koppla av, för är jag för på här nu, matchen kommer inte för som 10-15 minuter, då kommer jag droppa under matchen, adrenalinet och sådär, va. Men sen gäller det att vara på när matchstarten kommer. I tillägg till det, 30 minuter längre match idag. Minst, troligtvis. Om jag tänker på uppvärmningen och så går man lite ner och så ska du upp i varv igen. Så hur påverkar det här slutskedet av matchen mentalt och fysiskt för spelarna? En sån här gång kan jag tycka det är rätt viktigt, alltså i omklädningsrummet. Har du ett gäng bananer där? Nej, men någon form av näring, för glöm inte bort det där liksom. Oavsett om du lirar match eller inte, så när den här typen av anspänning inför de här matcherna, då bränner man energi längs vägen. Och nu ska du ta dig en ytterligare 30 minuter mer än vad du brukar förbereda dig för och än vad du brukar fylla på. Så den delen i det hela, och hitta också ett förhållningssätt som Tony säger, hur man hanterar när man så att säga vrider på knappen. Är det bara att vrida på då? Nej, men det här, jag kan säga det till dig. Jag lärde mig det här alltså någonstans vid 27-28 års ålder. Då lärde jag mig hur jag skulle slå på och av. Innan, herregud vad många derby man har kommit till och var helt utpumpad. För det startade när man, jag måste ut och jogga lite på förmiddagen, bara så det släpper lite grann. Men du vet, det enda du går och tänker på hela dagen och kanske till och med kvällen innan är derby. Och det är bara en låsning i dig alltså. Så när du kommer dit så kanske du har en 50% av normal energi att hämta ut i den matchen. Vid 27-28 års ålder så hade jag liksom det där. Jag kände liksom att det räcker, när jag kommer till spelargången, då slår jag på knappen. Otroligt skön känsla att lära sig det. Vissa kommer på det tidigare, andra senare. Ja, och i omklädningsrummet nu sitter en sån som Tibbling som kanske spelar sitt första derby, har liksom förberett på nu ska jag spela matchen, och så blir det en halvtimme förskjuten. Och hur hanterar han det mentalt kontra de erfarna spelarna? Det är en utmaning nu. Jättespännande att se det också. Ni ser att Jonas är beredd med matchdelegaten, och det är klart vi är intresserade av de informationerna som kommer nu. Vi väntar på derbyt.
Ja, vi gör ju det och vi får vänta ett tag till, men matchdelegaten från Svenska fotbollförbundet Lars Wilhelmsson, ja, vi väntar alltså på grund av det här med tunnelbanan som har inträffat. Vad händer just nu? Just nu har vi åter på polis och räddningstjänst inrådan beslutat att skjuta matchen till klockan 14.30. Och det är för att man ska kunna få in folk så att det inte blir kalabalik utanför, man trampar på varann och så vidare. Så att tillsammans har vi alla följt polisens och räddningstjänst inrådan och det är de som styr över säkerheten. Och detta var på grund av det som hände i tunnelbanan, ja, följderna, på Fridhemsplan? Följderna efter det, ja. Vad händer med lagen nu? De sitter här och jag såg Andreas, han var irriterad för att han hävdade skaderisk på spelarna. Nu har vi även lyssnat på alla parter och domarna är överens om att vi kommer att göra så att lagen värmer upp och sen så blåser man till spel direkt. Man missar tyvärr den här effektfulla inmarschen och så vidare, men det här är en ny situation för oss alla. Vi får göra det bästa och lyssna på alla parter, så att så är det. Mm. Tack så mycket, Lars Wilhelmsson. Då fick ni lite mer information där. Vi kommer alltså att få in spelarna för uppvärmning igen snart här. Jättebra Jonas, tack så mycket. Vi uppskattar all ytterligare information vi får. Och det är alltså inte till följd av, så vitt vi vet i alla fall, några bråk eller oroligheter. Utan det är ett stopp i tunnelbanan. Och den tilläggsinformation vi fick här var att det var vid Fridhemsplan. Och då är det alltså så att Fridhemsplan, därifrån går den blå linjen i Stockholms tunnelbanetrafik som går norrut till Solna centrum, linje 11. Och den ska ju då alla som ska till matcharenan ta sig med. Solna är ett fullständigt gytter av arbeten med anledning av nya arenan och tvärbanan. Så det är jättesvårt att ta sig dit på annat sätt än med den här tunnelbanelinjen. Det är liksom vägen in. Och alla som bor i Stockholm eller kan få in Radio Stockholm någon gång vet ju att det alltid är problem med Stockholms kollektiva trafiknät. Skyll inte på vintern. Men vad som har hänt vet vi inte, utan det har hänt ett vagnfel sägs det vid Fridhemsplan som ska ha stoppat all trafik norrut. 14.30 alltså ny starttid på matchen. Vill ni minnas lite igen? Eller? Vi kan väl aldrig minnas för mycket. Nu, det är ju de här lägena när vi får mycket tid över som man får reda på vad man verkligen tycker, säger de. Ja. Hörrni, så här kan det se ut när vi minns tillbaka på de C-more-matcher och Kanal Plus-matcher som det hette tidigare, som vi har haft ifrån 1997 och framåt. Det kändes som att matchen var klar när vi ledde med 3-0. Vi avslutar matchen tyvärr på ett dåligt sätt. Helt otroligt. Vilket inhopp! Välkomna tillbaka till oss. Jag vet inte om vi kan vi... Ja, där, tack. Där har ni alltså just nu bilderna från att Djurgården är inne och värmer och kör på planen. Och Djurgårdsklacken drar alltså igång sitt tifo då. Djurgården sitter på den södra sidan, den som vetter ner mot tunnelbanestationen Solna centrum. Men det, och transporten mellan tunnelbanestationen och arenan går ju nu numera via vägarbeten för den nya tvärbanan. Jag vet inte om det är det där de har station. Linje 12 och stationstadion tycker jag man ser faktiskt på någonting som liknar tunnelbanetåg. Annars brukar ju AIK-klacken skandera ni har ingen tunnelbana som en hälsning till Djurgården när Solna fick tunnelbanestation 1975. Matchen är alltså försenad. Vi startar klockan 14.30 och det är beroende på att det är tusentals åskådare som inte har kommit fram på grund av ett stopp i trafiksystemet. Kanske får han plus för sina infrastrukturella satsningar, Fredrik Reinfeldt, vem vet, till följd av det. Tommy Pelle på arenan igen. Vad är det för stämning och för humör, tycker ni, med tanke på den 30-minutiga förseningen vi har nu? Ja,
det är gott humör på läktarplats som vi märker med de här tifarna som man drar igång av den anledningen helt enkelt att det som vi hörde där nerifrån intervjun med Jonas inte kommer att bli någon storstilad entré utan att det kommer bli uppvärmning och sen kommer man köra igång och därför får man bränna av tifon på ett lite annorlunda sätt och inte lika effektfullt som annars. Men vi vet att de båda klackarna har en hel del på gång i det avseendet vad det gäller inramning och så. Men vi får ju se då om hur spelarna helt enkelt reagerar på det här upplägget. För man kunde ju skönja det också på det som Jonas var inne på. Att det fanns en viss irritation från Andreas Ander och skaderisk och så vidare. Att någonstans går gränsen för att vi ändå måste börja spela. Ja, jag håller med. Alltså det kanske är det viktigaste för som tränare att lägga upp sådana tankar. Så att inte kropparna... För det finns ju en plan naturligtvis med allting man gör. Man kommer till arenan, man förbereder sig, man går ut och värmer upp och så kommer man in. Och sen ska man gå ut till match och vara redo. Så självklart. Klart så är det en ena aspekt. Den andra är ju också som jag tror de pratade om i studion där är just det här att vilken nivå ska man lägga sig. Det handlar ju om en planering i skallen också psykologiskt och spelarna och några minuter här ibland att de går ut och sen är det bengaler så får man gå in och ut. Det påverkar inte så mycket men får man nu sitta där inne och om liksom starta om alltihopa. Det är liksom som att starta om en dator, höll jag på att säga. Liksom, det tar ett tag innan du liksom hoppar rätt. Och ofta har man märkt det på de här matcherna när det har blivit avbrott, att det blir inte riktigt den skjuts i matchstarten som vi kanske annars hade fått. Nej, men det är ju så. Alltså, man fokuserar ju till den här, även spelarna och ledarna är ju med. Det är ju en show. Det är ju, man regisserar ju upp det här med den här inmarschen. Och så ska det explodera när domaren blåser och publiken skriker och gapar och sen där smack ska det sätta på. Blir det på det här sättet och då blir det något helt annat och plötsligt kör man igång matchen, vad har hänt här? Alltså det kan låta fånigt ur sådana som då kanske inte har varit ute och spelat några matcher men det är verkligen så för det är man, både liksom hela organisationen men även som spelare så bygger man upp det här. Vi hoppas att de motbevisar oss när de ska börja spela. Verkligen. De rapporter vi får så är det alltså 27 000 åskådare som är inne på arenan utav de 33 som är den utsålda siffran så att det är 6 000 som fattas då och utav de luckor vi kan skönja i alla fall på kortsidorna så är det som Jonas var inne på också framförallt på Djurgårdens kortsida vad det gäller lite mer klacksektion. Men hur de nu har kunnat räkna ut att det är exakt 27 000 där inne, det är imponerande gjort. Men det fattas några tusen i alla fall. Och här är ytterligare en kille som inte kommer till spel idag, Jonas. Just så, Daniel Kärnström nämligen. Och Daniel, vi undrar lite hur man laddar upp in i omklädningsrummet när det blir så här försenat som det blir. Det har hänt förr, det är inget nytt liksom. Det är inga problem. Vad gör man? Nu vet jag att de går ut och värmer upp igen. Är det något som man måste göra? Ja, man sitter still mer eller mindre i 10-15 minuter. Då är det väl bra om man kommer ut och rör på sig lite grann. Men de där 30 minuterna extra tankar som man får tid att tänka? Nej, det är inget problem. Inte för dig möjligen, men de andra som inte varit med så många gånger. Ja, jag kan inte tala för alla andra, men jag får tala för mig själv bara. Jag upplevde inte att det var några problem där inne i alla fall. Utan, alla ser fram emot matchen. Tack så mycket. Tack. Daniel Kärnström där alltså. Ja, ni hör, han har inga problem med det där själv. Men jag hörde ni var inne på det. Det finns sådana som gör sitt första där. Då kan det nog vara annorlunda. Jonas, ja, som underhåller oss nästan, vågar jag påstå, med informationsgivning alltså från Råsunda. Och det är alltså så att matchen är förskjuten till 14.30 avspark. Beroende på stopp i trafiknätet på väg ut till Solna idag. Vilket ju gör då att nästan det börjar i princip gå att ta sig dit med tunnelbanan. Så blir det riktigt stökigt. Och Tommy kunde också berätta att 27 000 åskådare rapporterades vara inne på Råsunda. Då betyder det att 6 000 saknas. Och det var väl en uppgift som var några minuter gammal kan man tro. Och förhoppningsvis går det lugnt tillväga utanför arenan. Vi avvaktar om nu det är verkligen 14.30 som gäller. Men med tanke på att lagen nu springer in för att värma upp de sista minuterna så är det väl troligtvis så. Vad behövs det rent fysiologiskt för att komma igång igen i det här ögonblicket av att ha suttit still i en halvtimme? Men det får få igång blodcirkulationen och kroppstemperaturen lite grann så att muskulaturen och pumpen är igång när matchen startar. Det finns en fysiologisk aspekt i det men det finns också som jag pratade om tidigare en mental aspekt i det här som kanske är en större påverkan på. En sak vi inte har pratat om det är det här med koncentration och fokus. Man hamnar i någon form av bubbla när man går in i en matchstart. Pelle var inne på det själv. Har man inte varit det själv kanske svårt att förstå. Men man går in i någon form av fokusbubbla och behåller sig isolerat i den för att kunna prestera maximalt i derby. Och den här bubblan spräcks lite grann när det blir sådana här yttre störningsmoment. Och då kommer du liksom ut igen och blir liksom påverkad negativt när det gäller fokus och koncentration. Sån som Kärna, han har inga problem att komma tillbaka in i fokus. Men Tibbling med flera som är yngre och inte har erfarenheten, kan de ta sig in i den där zonen igen och fokusbubblan när matchen startar? Ska vi vända till någon som ytterligare kan yttra sig i ärendet och som är huvudrollsinnehavare av lagen idag?
Jonas har säkerligen någonting att bjuda på. Ja, men där står du ju, Jonas. Ni ser glada ut, både du och Alm, tycker jag. Ja, men vi är det. Det är fantastiskt bra tryck här inne naturligtvis, om det ska vara en sån här dag. Och Andreas står och begrundar AIKs tifo. Råsunda ska tysta DIF en sista gång, står det. Hur tänker ni er göra det? Det är full fart framåt, så känns det. Det är så att vi vet att vi är bra defensivt, men det gäller att hitta gaspedalen ganska snart i matchen. Jag tror inte att det här avbrottet lite senare matchdag som betyder någonting på något sätt, utan ute och vi bara peggar upp honom så kör vi. Det är inte så att de har hunnit tänka efter lite extra, eller du handlar några detaljer till möjligen där inne? Nej, jag tror att vi har ganska skön spelargrupp så. Vi har spelat ganska tätt på slutet också. Vi har gjort matchgenomgångarna på 1000 olika sätt bara för att inte göra samma. Vi bygger inte upp matcherna en vecka innan, utan verkningsgraden är när bollen börjar spelas. Vad vi har sagt tills den här punkten, det påverkar inte resultatet just nu. Det här med att det är två lag i väldigt bra form har vi kunnat konstatera. Vad gör det för matchbilden, tror du? Jag hoppas att det blir så att matchen blir bättre än i våras. I våras var det en kantig match på många sätt och vis. Jag tycker att vi var riktigt dåliga emellanåt med bollen framförallt. Och kanske att man har ett självförtroende offensivt för att man har vunnit matchen. Att det kan göra att kvaliteten blir bättre. Och då blir det mer förutsägbar match, och det gillar vi. Du har pratat om AIKs positiva hybris nästan hela säsongen. Hur kommer det att märkas när det är så här, 33 000 på läktarna och så vidare? Ja, den där hybrisen. Det är många som tror att den hybrisen innebär att man är respektlös och oödmjuk inför motståndarna, men det är inte alls så. Det handlar om att när man äntligen har lyckats flyga i Europa, i Allsvenskan, att behålla de vingarna, men också veta om vad motståndarna är bra på. Det är den bästa AIK-hybrisen, och med publikens stöd så kan vi flyga. Tack, Andreas. Tack. Ja, vi ska vänta in Magnus Persson också, kommer om ett litet tag. Men nu börjar vi i alla fall att kunna ladda för den här matchen 30 minuter senare, men det känns fortfarande trevligt. Ja, om ni kommer till oss nu och tittar på C-more så är det alltså så att om 5 minuter så ska vi starta derbyt, det försenade derbyt med anledning av problem i tunnelbanan. Och Andreas Alm, vi pratar om hybris mycket, det betyder ju övermod om vi ska översätta det. Och frågan är om AIK har det med tanke på att det har gått så bra på sistone, tror du att den risken finns? Om man går tillbaka till Helsingborgsmatchen så var det ju övermod definitivt. För det var ju, de bjöd ju på allt som fanns i hela världen till Helsingborg som inte tog tillvara på det. Men jag förstår vad han tänker, eller tänker vad han säger där. Alltså han använder ordet på ett annat sätt, även om du då med akademin liksom, så här betyder det. Men jag förstår, det handlar om AIK är ju suveräna när det handlar om att fånga upp positiva känslor och flyga på dem, som man uttrycker sig. Det brukar AIK alltid vara, precis som vi brukar säga, att när det negativa kommer in så är det tyvärr så att man grottar ner sig lika mycket, så att det blir väldigt full fart neråt också. Nu är AIK upp och flyger, så självklart ska man ta tillvara på alla goda sköna känslor man har. Och nu när man har tillskaffat sig offensiv kraft också, då ska man utnyttja det också. Så jag tycker han är helt rätt inne på det. För det har hänt mycket i båda de här lagen sen det där 1-1 derbyt. Det är ju både i AIK men även i Djurgården då, som har fått in Erton Feijolahu, som har varit lite av en frälsare för Djurgården efter det 1-1 inferno som de blågulröda var inne i med 9 stycken 1-1 matcher alltså. Men nu har det blivit 4 raka vinster, Jonas. Ja, det är så. Det har lossnat framåt för Djurgården, och man undrar väl hur mycket av de senaste matchernas resultat du tycker att ni verkligen tar med er in till det här derbyt? Ja, men det gör vi. Vi känner ju att vi har förbättrat framförallt vårt passningsspel, och det handlar om att vi har fått en lite större kontinuitet. Vi har arbetat med ett sätt att spela under lång tid, och så i kombination vi fick 2 pusselbitar i Höje och Erton som kom in och förstärkt oss direkt. Så det har gjort att vi har en ännu större tro i den här matchen på just vårt egna passningsspel. Det har varit i fokus egentligen när vi har mött AIK tidigare också, men nu tycker vi att vi har visat under en längre period att vi faktiskt kan utföra det på en ännu högre nivå. Annars brukar man ju säga att just i ett derby så är det många andra faktorer som spelar in. Hur tänker du där? Ja, men det är massa faktorer. Det handlar ju om att göra det man ska helt enkelt. För att det är väldigt mycket kring förväntningar, förhoppningar. Och hamnar man för mycket i de funderingarna så är det lätt att man blir övertänd, man blir orolig. Och man inte gör helt enkelt det som laget ska göra, det man själv ska göra. Men vi får se vilket lag som har lyckats med det och vilka spelare. För det är ju också individuellt från spelare till spelare, vilka som har lyckats bäst. Men jag har en bra känsla att vi är där vi ska vara. Det har varit väldigt mycket kring Erton Feijolahu sedan han kom. Han har levererat. Vi har naturligtvis noterat det. AIK har naturligtvis noterat det. Vad blir det för plan B om de låser honom?
det sista, jag hängde med på allt utan det sista. Om de verkligen låser fast honom att han inte kommer någonvart? Ja, nej, men det är säkert en del av AIKs plan att försöka göra det så litet för honom som möjligt och säkert också smälla på han lite för att försöka få han ur balans. Så att, det måste han vara klar på, men också såklart gör de det så blir det lite större yta för andra offensiva spelare. Där vi, och det har ju redan vi sett både för Keane och för Peter Nyman och Kasper Hemmelin som har väldigt löpkapacitet och framförallt är Peter och Kasper väldigt speed också. Så det är klart att vill de gå närmare honom så får deras ytterbacka se upp. Tack så mycket Magnus. Tack. Nu börjar vi verkligen att ladda på riktigt för matchen för nu kommer Djurgårdens spelarna in också. Vi väntar på AIKs 11 att de ska ta av sig till matchställ så kan vi köra den här matchen. Åh, vad jag har längtat. Ja, kan vi komma igång nu? Inte får du vila lite Jonas och titta på matchen. Och vi ser att det är ytterligare tifo-aktiviteter på gång under den där Djurgårdsupprullade texten så kommer det hända ytterligare saker som det verkar om en liten stund. Vi ska säga det också att Magnus Persson alltså kom in förra året i Djurgården efter att Lennart Wass fick sparken i början av maj månad så kom Magnus Persson in. Och sen han kom in så var Djurgården ett lag på övre halvan även förra säsongen. Och den här säsongen började ju väldigt skralt, men nu är Djurgården återigen uppe på den övre tabellhalvan. Och här har vi de båda kaptenerna, Toivio och Nils-Erik Johansson. Eriksson, han blev utsedd till EM-domare och dömde två matcher under fotbolls-EM i somras. Tyskland mot Holland och Grekland mot Ryssland. Och den där sandsinglingen leder till sidbyte då också. Djurgården i hemmaställ, AIK i hemmaställ likaså. Djurgårdens klassiska blårandiga och AIKs svarta. Jonas Eriksson från Sigtuna dömer alltså. Skriv in er historien. Råsunda ska tysta DIF en sista gång är hälsningen från AIK. Men det är ju faktiskt så att det är Djurgården som har väldigt mycket plus på Råsunda under de senaste åren. Dels mot AIK där de inte har förlorat på 3 år. Men överhuvudtaget på Råsunda så är det så att Djurgården har 8 raka matcher utan förlust. Där är Ivan Torina, målvakt AIK. Det här är James Keen, anfallare i Djurgården. De kanske kommer duellera några gånger. Kenneth Höje som kom in som Djurgårdsmålvakt för en tid sedan gör sin 5:e match och har ju säkrat Djurgården bakåt på ett bra sätt. Har hållit nollan 2 av sina 4 matcher. Längst fram för AIK, vi upprepar det för er som inte har varit med hela vägen. Ska ta bort lite banderoller där nere bara för att kunna spela. De är väldigt sugna på att sätta igång där framme Mohamed Bangoura. Kwame Karikari som är anfallsduo i AIK. Rulla undan det där bara så nere vid Djurgårdsmålet så är det läge att spela. AIK med 3 raka vinster. Seger i 5 av de 6 senaste. Avancemang i Europa League. Det är ju dags på torsdag. Borta mot Napoli för Andreas Alms AIK. Bara en sån sak. Mitt i den allsvenska slutspurten. Som vi ger er här på Simor med start i detta nu. Och Mohamed Bangoura sätter fart på det allra sista derby.
derbyt på Råsunda fotbollsstadion som fyller 75 år i år och som nu ska rivas efter den här avslutande säsongen innan det blir den nya nationalarenan. Vi ser det i nedre bildkant också, laguppställningen återigen för er som inte har varit med hela vägen. Upprepar att Peter Nyman är ny i Djurgården jämfört med den förra matchen, han var avstängd då. Här är AIKs Helge Danielsson som fick plats på mitten tillsammans med Nils-Erik Johansson som ordnar fram det där inkastet. Kan bli läge för Martin Mutumba som får iväg det här skottet direkt i inledningen. Och så får vi lite bengaleldande där bakom. När Mutumba har tryckt iväg det här första avslutet här. Bra start för hans del. Höje har full kontroll på den bollen. Men lite typiskt, man går in så där och söker man oftare bort i hörnet. Martin Mutumba som ju var en av guldhjältarna för AIK för 3 år sedan. Frågan om han ska få en ny möjlighet att lyfta guldbucklan, Lennart Johanssons pokal. Se om vi får hoppas att det inte ska bli ett nytt avbrott här. Nu stoppar Jonas Eriksson spelet. Med anledning utav bengaländandet där bakom. Och då är frågan om vi kan få de där släkta så småningom. För vi är inte så sugna på mer avbrott. Det har varit liksom lite tillräckligt av den varan. Den här annars härliga derby eftermiddagen. Det är ju inte samma regelverk som det var förra säsongen. När man automatiskt avbryter matchen på grund av bengaler. Utan nu görs det mer en bedömning från fall till fall. Hur pass mycket det påverkar evenemanget. Och det verkar som att det lyckas på det här sättet. Att de där släcks så vi kan köra vidare. Höje väntar på klartecken och får det också. Kenneth Höje, den norske målvakten i Djurgården. Och James Keane sticker mot Nils-Erik Johansson. Som väl riskerar en hörna där. Det blir ett inkast. Det blir ett inkast i slutet då. Kasper Hemmelainen tar hand om det. Siktar på ett långt inkast också Hemmelainen. Nils-Erik Johansson lyckades rädda det från hörna. Avtorkning av bollen innebär långt inkast. Hemmelainen. Daniel Gustafsson för AIK mot Sjölund. Smittar ut till Peter Nyman. Nyman dansken med inspelet. Det kommer mer här. Toivio, frispark Djurgården i ett farligt läge. Där till exempel Toivio just som blir nedsparkad kan vara en av de som är intresserade. Vi pratade om det inför matchen. Hans tillslag, 6 mål gjorde han förra säsongen. Ja, och Djurgården står en snabb frispark. Frågan är om det var rätt det där. Ja, det kan man aldrig veta. Vi kan kika på det där om en stund, hur du bedömer chansningen. Att med ett överraskningsmoment i det fina läge som Djurgården hade för frisparken slår den blixtsnabbt. Det kan ju vara så ibland att målvakterna som sektorerna tar försöker ställa sin mur och börja ta det snacket med sina spelare. Och ibland då kan målvakten tappa fokus på vart bollen är någonstans. Och är man då snabb i tanken som motståndare och slår den snabbt så kan det bli ett lite snöpligt mål då. Men i det här fallet så Torina hade full koll på allting. Mm, blev helt misslyckad från Djurgården. Gustafsson. Den där bollen letar sig mot bortre delen av AIKs straffområdet. Feijola går in väl tufft på Borges. Och det är frispark för costaricanen och för AIK. Ni hör inramningen va? Det är en fenomenal ljudkuliss. Fortsatta tifoverksätsel som de har på sig där nere. Här kommer Feijolaho. Ner för Keen. Men Ivan Torina är där. Det är allsvenskans 2 bästa målvakter som möts, i alla fall statistiskt. Vad det gäller räddningsprocent. Och dessutom har både Höje och Ivan Torina hållit 7 nollor. På 15 matcher, det är imponerande facit. Alltså hälften av matcherna har inneburit en nolla i princip för båda målvakterna. Här har vi Kenneth Höje, Djurgårdens värvning ifrån Elfsborg. Mohamed Bangoura och Kari Kari. Bangoura
Sjölund ut i solskenet där och Peter Nyman försöker hitta ytor. Keen istället mot Tomba för AIK. Nils-Erik Johansson, kaptenen med den rensningen. Ja, Nyman ville ha någon på vänsterkanten komma fram där, till exempel Dahlén, men han vågade inte ta den långa löpningen. Det var en jätteyta där för Djurgården. Dahlén så får bollen här istället. Ingen frispark som AIK publiken vill ha när Gustafsson var med i en duell, AIK:s Daniel Gustafsson. Här är vi Dahlén. Frågan är hur aktiv han är på att komma fram där på sin vänster sida. Annars Nyman kanske den som brukar göra flest framstötar såklart där. Här är Nyman, där kommer Dahlén där borta, försöker hitta honom igen, misslyckat. Nyman igen då, för Djurgården nummer 6, dansken. Alltså, lite klacksparkade där borta. Emil Bergström, den unge, som spelar mittback, 19 år i Djurgården. Hur håller han som mittback i ett derby? För första gången i den rollen i ett Stockholmsderby. Nils-Erik Johansson sätts lite under press. Ja, det blir AIKs inkast av det där. Och Martin Motoba som kastar snabbt till Bangura. Helge Danielsson. Martin Lorentzson. Lyftningen in mot Bangura. Och intressant att höra, Pelle, vad du säger om matchstarten. Vi spekulerade ju i att det skulle liksom dämpas lite entusiasmen av halvtimmes försenad start. Vad känner du efter de första 7 minuterna? Ja, jag känner väl att det är en ganska hyfsad start på den här matchen. Inte de här våldsamma duellerna, men det är inte alls säkert att det beror på det vi har pratat om innan med adrenalinnivåer och alltihopa det här. Det kan helt enkelt vara så att de är rätt sansade när de går ut i den här och istället då kanske hamnar rätt i sitt spel. Så att jag tycker inte jag ser någonting i alla fall som har påverkat utifrån för snacket. Sjölund laddar från det avståndet. Torina släpper tur och där kommer Feijolaho. Torina med bröstet på ett lite märkligt sätt, även om det var ett bra skott av Sjölund. Feijolaho, och då är det offside i den situationen. Torina i bröstet och sen gestikulerar han efteråt också på något sätt där. Ja, jag vet inte om man vill att mittbackarna sina ska vara snabbare, men de var ju faktiskt först att ta den sen också. Eller om det är möjligtvis att de vill ha stopp på det där skottet. Och, ja, den fladdrar rätt mycket bollen, så det är väl därför han inte riktigt vågar ta något annat beslut helt enkelt. Men det ser inte helt tryggt ut, det får man ju säga. Ja, men Bangura, hur är det med formen på Bangura som inte har spelat mycket i Celtic, haft mycket skadebekymmer, lånas tillbaka till AIK. Här kommer Motumba då, som gillar att komma så där, ordnar han fram en hörn också att det blir. Nils-Erik Johansson. Har en frispark att vänta efter duellen med Kasper Hemmeläinen. Den 32-årige kaptenen i AIK, Nils-Erik Johansson. Nils-Erik Johansson är en av de som är varningsbelastade och två varningar riskerar avstängning idag också. Det gäller även den andra ytterbacken, Martin Lorentzson i AIK för övrigt. Här kommer Daniel Gustafsson. Han med sig Karikari i djupet. Det blir sedan Bangura, Mohamed Bangura. Och så kommer avslutet. Peter Gustafsson var där också och störde Bangura. Bra gjort Daniel Gustafsson. Bra initiativ med snabba, kvicka steg. Tar han sig förbi flera stycken Djurgårdsspelare och passningen är bra med. Men det är bra hemarbete också, så det blir lite tajt där för Bangura när han ska gå på avslutet. Mohamed Bangura som ju såldes för ett knappt år sedan till Celtic och bringade in över 20 miljoner kronor till AIK. En supervärvning när han kom till AIK för 2 år sedan då. Mohamed Bangura, då kom han ju faktiskt från Division 1 från IFK Värnamo. Och det var ju en briljant aktion från AIKs värvningsansvariga. Det ledde AIK högt upp i tabellen förra säsongen. Storovic, hur är det med hans form då? Här mot Keen. Han har bara spelat den där matchen i veckan.
och inte en riktig ordentlig tävlingsmatch på månader. Djurgården får frisparken och Petter Gustafsson. Efter fighten med Helge Danielsson, islänningen här som spelar på inne i mittfältet som den defensiva pjäsen i AIK. Något hetare Djurgårdsspelare så här långt i match. Man har varit lite skickligare på att vinna tillbaka bollen i de här duellerna som har uppstått. Ertom Feysulaho ska göra mål igen. Gjort mål 4 matcher i rad. Andreas Alm vet att det är honom de ska hålla koll på i de här situationerna. Ja, även James Keane förstås. Keane som ju har gjort en del mål också i Djurgårdströjan under säsongen, nämligen 6 till antalet. Sjölund, där står de, Feysulaho och Keane. Och så blir det en farlig skarv utav AIK-spelaren där som höll på att bli riktigt giftigt. Karikari som på ett farligt sätt styr bollen. Ja, det klassiska med de här inåtskruvade frisparkarna från kanterna. Det behöver inte handla om att bara ha den här, ska säga, riktningen mot mål och så kan nästan vad som helst hända och vilken spelare som helst kan gå på den i de här fighterna. Djurgårdshörnan då, vad tar den vägen? Andra vågen till Sjölund. Andreas Dahlén. Johansson har emot sig Kasper Hemmeläinen. Det är mycket känslor där nere. Ertom Feysulaho i sitt första Stockholmsderby också. Nummer 10 där, värvad från Mjällby. Och Kasper Hemmeläinen som har gjort 4 mål den här säsongen. Äntligen fått att lossna i målprotokollet för hans del. Petter Gustafsson, bollen är okej. Det är inte offside. Hinner Feysulaho, det kommer han att göra. Vad händer i mitten då? Det är inte många djurgårdare på plats. Feysulaho tappar balansen och fixar ändå en hörna. Ja, Per Karlsson hängde kvar lite där. Därför så lyckades man kunna... Den här djupledsbollen, att den blev lyckad. Inte raklinje i AIKs backlinje. Ertom Feysulaho alltså som... varit i holländsk fotboll ett antal år utan att riktigt få till det där borta. Och blivit tillbaka lånad till Mjällby och nu alltså Djurgården sen några matcher tillbaka. Sjölund, hörnan. Ja, det blir en ny från andra hållet efter att Torina är på den där. 197 cm kroat Ivan Torina. Då är det Peter Nyman istället som lägger den här hörnan. Med sin högerfot. Inga spelare in på Torina utan det ska ske rusning utifrån. Sjölund. Tillbaka till Nyman. Peter Nyman. Ja, han gör det bra. Och vart är inspelet i vägen då? Det är Toivio. Bangura får den på handen. Spelar vidare. Jonas Eriksson tänkte blåsa, men så ser han att Djurgården har fördel av bollen, spelar vidare. Keane får inte tag i den. Ja, det kom problem när de vinner bollen att kunna få den fast inom laget. Utan det blir slarviga passningar uppåt och Djurgården kan vinna tillbaka bollen hela tiden. De har varit väldigt vassa med så här inledningen av matchen. Ligger hela tiden in i ryggen. Där måste AIK försöka få igång passningsspelet lite grann och vila med bollen lite längre upp i planen och, så att man kan få lite lugn och ro. Passningsspelet är inte bra så här långt. Ser du Majstorovic passning? Den där bollen letar sig mot sitt mål utan framgång. Nyman. Danska som har varit mycket involverad. Spelsugen, titta på det där, det gör han bra. Ute på högersidan kommer också Petter Gustafsson. Fick aldrig bollen. Får den här istället.
inte bortvinkad. Den kan ha blivit om bollen hade gått fram. Jag tror faktiskt att den assisterande ska vänta. James Keane som gick i djupet. Men i och med att han inte fick bollen så ska det inte vinkas heller. Nils-Erik Johansson med en misslyckad stöt på bollen. Så här ser det ut på södra ståplats, Djurgårdens sida. Det är ju Djurgården som formellt sett är hemmalag. Man får ju inte spela några derbymatcher på Stockholms stadion. Och det kan ju passa ganska bra en dag som denna när det är Råsunda som alldeles strax ska avsluta sin era inom svensk fotboll. Och dessutom fullsatta läktare, 33 000 åskådare. Och det gungar på den svartgula sidan också. Lorentzson sattes under viss press där utav Nyman som får bollen där. Dahlén, Andreas Dahlén, vänsterbacken i Djurgården. Till Feijolao som gör det riktigt tjusigt till Tibbling. Tibbling kan han hitta fram också, det gör han till Petter Gustafsson. Petter Gustafsson går in för att hitta ett avslut. Men fick bollen för långt ifrån sig. Ja, en dålig touch och så var den möjligheten borta. Fint Djurgårdsanfall annars. Daniel Gustafsson har Bangura i mitten, men Tibbling är där också. Tänk 18-åringen, vilken säsong han har gjort. Kommer från juniorlaget, tillhör inte A-truppen. Och nu spelar han ett derby och han gör ett par riktigt fina aktioner här också. Ja, vi pratade om det innan när han skulle hantera det här. Och man kan inte säga att han har... Han visar inget tendens på nervositet i alla fall. Det är en sak som är klar. Bangura. Mohamed Bangura, han är ganska ensam mot samlat Djurgårdsförsvar. Men vi vet hur giftig han är. Karikari. Borges smyger in i mitten också. Karikari på eget avslut. Och han är ju het. Ruskigt het till och med. Tre mål på fyra matcher i Allsvenskan sedan han kom tillbaka efter att ha varit utlånad till Degerfors. Och du pratade om den här killen nummer 31, Simon Tibbling. 173 centimeter Tibbling som fyllde 18 år förra veckan och som debuterade i april månad då som 17-åring, U17 landslagsman. En spännande spelare för framtiden. Gustafsson löper i djupet, Hemmelainen till Gustafsson just nu. Och in i mitten finns Keane, men där är också Torling. Riktigt bra spelat, Djurgården. Dåligt undanspel, nu är det just Tibbling som vi pratar om. Som där inte får någon riktigt bra aktion. Djurgården igen, Gustafsson. Och Hemmelainen. Hos Nyman för direktskottet. Då skjuter man på ett tillslag så är det alltid farligt i princip. Peter Nyman. Ja, det där gör han riktigt, riktigt bra. Titta så behärskat. Jag misstänker att det kommer bilder på det. Det här handlar inte om att gå på allt vad han orkar utan att skicka på någon lycka till boll. Utan det där är rejält planerat bredsida. Jag vill ha det ner i hörnet. Han lyckas inte 100%igt och kanske hade Turina tagit den om den hade gått innanför mål. Men bra, eller vad ska jag säga, bra fokuserat i den situationen. Peter Nyman som har gjort ett mål den här säsongen. Daniel Sjölund mot Danielsson som görs ner utav Feijolao. Bra slagen, boll utav Borges ut till Motumba, Martin Motumba. Och det här blir farligt, Karikari! Och jag var lite väl ivrig där, Karikari. Ja, då hade han vinklat klubban lite väl mycket, kändes det som. Han fick alldeles för mycket, ja vad ska du säga, snurr på den där bollen. Ett jätteläge faktiskt. Och han uppfattar det snabbt och vänder snabbt, men träffen är ju inte bra. Martin Motumba med långt inkast. Karikari för touch. Majstorovic. Nils-Erik Johansson, Martin Motumba. Helge Danielsson. Motumba.
Borges, han gör det bra. Bra samarbete mellan Borges och Caricari. Det är Borges som avslutar. Fint, fint Borges. Vilken fin liten touch i första läget och sen en liten böj. Titta där. Och så vänder han sig runt. Han vet att här vill jag ha bollen tillbaka direkt och det får han och kan komma till ett avslut. Det pågår ju en fight lite grann mellan Djurgården och AIK. Vem har bäst nummer 10-spelare? Är det Feijolaho eller är det Borges? AIK var ju till och med på att eventuellt värva Feijolaho men valde Borges. Inför säsongen. Jag tycker inte de är helt lika även om de spelar i samma roll. Det är lite annorlunda spelartyper. Och Borges har ju flyttat tillbaka lite i planen också på sistone. Ja, det känns som, även om Feijolaho också går ner och hämtar boll och är med i den rollen, så känns han ändå, ska säga, rakare mot mål. Lite vassare så, medan Borges visar mer känsla och mjukhet i sitt spel på något sätt. Bangura. Inte så många AIK-are som fyller på. Nu kanske då Lorentzson som sökte Motumba på bortre, men han ramlade. Nils-Erik Johansson istället som också sökte Motumba. Och Borges är för sen med den passningen och då kan Hemmeläinen dyka upp emellan. Kasper Hemmeläinen, det är bara egentligen Feijolaho som finns med. Och nu också Kim. Och nu också inkast Djurgården. In mot Keen. James Keen som är målbäst i Djurgården med sina 6 fullträffar. Feijolaho har kommit upp på 5 på bara 4 matcher i den blårandiga adressen. Motumba, andra matchen för honom. Återkomst Helsingborg 2 veckor sedan till svensk fotboll. Feijolaho gör det där riktigt bra. Ertan Feijolaho inväntar Nyman. Här kommer han, Peter Nyman! Och ingen hörna. Nej. Jag satt och väntade på hörna eller inspark, men det blev inspark. Ja, det är en typisk situation där det brukar bli hörna, men härifrån har jag ingen möjlighet att se hur den touchar. Det verkar svettigt i solen där, Jonas Eriksson. Ja, det var en del löpningar. Det här gör Feijolaho fint. Vänder runt bra. Passningen perfekt faktiskt. Ja, kanske något kort, men Peter Nyman tar med sig på ett bra sätt. Bra första touch, men här snubblar han till det lite grann. Och får han inte hörna ändå. Blev inte dömt så i alla fall. Motumba. Motumba! Han har gjort 2 mål den här säsongen. Allsvensk debut redan för 10 år sedan, Martin Motumba. Trots att han bara är 26 år gammal. Johansson, de har varit i en hel del dueller, de där båda. Men det där gör Djurgården bra hela tiden. Man följer i duellerna, pressar hela vägen. Så att när AIK-spelarna får bollen med blicken mot sitt eget mål så att säga, så har de väldigt svårt att vända runt och liksom komma upp till den här lilla ytan som räcker för att man ska kunna skicka upp bollen igen. Och där kan Djurgården vinna många bollar. Kasper Hemmeläinen. Letar sig på ett ganska ofarligt sätt fram till AIK-målvakten. Och Toivio som var framme. Den finske landslags mittbacken. Ja, som ni ser på delar av planen så är det ju ett fenomenalt derbyväder också. 15 grader ungefär kanske i skugga, men där är solen betydligt varmare förstås. Och en så här mitt i september. Underbar avslutningsderby eftermiddag för Råsunda fotbollsstadion.
Ja, det är det verkligen, men som spelare så är det inte helt hundra med den här solen som är, för den ligger lågt på hösten och det går just att det skuggar på halva delen och sol på andra halvan så kan skapa vissa problem. Bangura får det här läget. Mohamed Bangura hittar ut till Gustafsson, Daniel Gustafsson. Kanske borde han ha använt första läget. Ja, spontant, definitivt ja. Det känns som att han har ett jätteläge att kunna avsluta på där. Tveka lite grann, kanske kommer han lite fel i steget, att det är därför att gå i situationen över. Det blir inkast för Djurgården och Andreas Dahlén där borta. Gustafsson med möjligheten. Martin Mutumba. Med det här läget, Mutumba och returen då, den hamnar hos Karikari tänkte jag säga, men det blev Gustafsson som rensade undan. Sylvast. Om Karikari hade lyckats nå den där bollen hade det blivit riktigt, riktigt farligt. Ja, rätt bra skott. Mutumba igen. Johansson till Majstorovic. Det är 46 A-landskamper på meritlistan så skickar han iväg den där. Hemmelin har lite tur där va? Ja, det kan man lugnt säga, för den där kan ju faktiskt gå var som helst. Kan gå till en AIK och då kan det bli ett farligt läge, men det blir fint. Lite känslor där nere hos Tomelan, Torina och Keen som är två heta herrar. Mutumba, mycket spelbar ut på vänstersidan. Danielsson, Mutumba mot Gustafsson. Och så den där kampen då, och Mutumba som blir lite stängd och får med sig frisparken. Jag tycker det är korrekt. Jag tror nog att Peter Gustafsson tycker att han springer rätt in i honom. Men känslan är att han åker på den här tunneln och så tar han ett litet, liten rörelse in där. Ser upp med armen och stänger, så det är korrekt. Höje med en besvärlig sol där nere. Djurgårdsmålvakten. Se om AIK kan utnyttja det. Karikari är lång, 190 cm inne i det farliga området. Långt slaget av Johansson. För långt. Ja, nu, där kommer nog solen. Det är lite problematisk också tror jag. Den blir så pass hög. England mot Kroatien i den här duellen. Keen gillar inte att han skyddar sig med sitt knä. Eller om det möjligtvis är, kan det ha något med linjen att göra. Det var att fokusera så på vad han gjorde med kroppen, så jag tappar faktiskt bort mig exakt var positionen var. Här kommer Hemmelinen. James Keen. Och då ska Hemmelinen kasta inkast igen. James Keen som faktiskt har spelat två Premier League-matcher för sin moderklubb Portsmouth. Men det var för 7 år sedan det. Gustafsson höll på att bli en kontring för Mutumba. Martin Lorentzon, som har varit väldigt lyckosam med en del avgörande mål på sistone. Inte minst när laget tog sig vidare i Europa League. Karikari, Borges, Mutumba kommer ut på vänstersidan. Danielsson, Bangura, Danielsson, Mutumba. Bangura i mitten, Mutumba. In för att skjuta här kanske. Martin Mutumba mot Petter Gustafsson. Och så får han nu på handen Gustafsson som det ser ut. Och så kommer en ny möjlighet för AIK genom Karikari och bollen är fortfarande lös för Bangura. Och Höje kan till slut ta den där. Det blir väl hörna utav det hela till slut, eller? Ja, den assisterande vinkar in, spark. Ja, vi tittar på handsituationen till att börja med. Sen har vi den ständiga diskussionen. Titta på nästa läge också.
Jo, vi har ju diskussionen om bollen söker handen eller handen söker bollen. Det är lite, någonstans där hamnar vi ganska nära sanningen kring vad hans regeln egentligen går ut på. Och det var ju en väldigt svårbedömd situation. Han halkade, hade inte ordentlig balans i den där situationen. Och det är frågan om man är medveten om hur han flaxar runt på de där armarna. Här kommer Kasper Emelainen. Mot Keenin i mitten som faktiskt lyckas få den på huvudet trots att han redan har gått omkull. På sant brittiskt manér. Men intressant utveckling av matchen. Djurgården inledde klart bäst i den här första halvleken och satte press och jobbade stenhårt, tog mycket löpningar och skapade kanske inte riktiga 100% chans där, men de fanns där. Titta på Motumbas inlägg också och se vad det tar vägen. Borges i den här andra vågen. Borges till Bangura som är lite sen där. Borges får börja om. Danielsson. Helge Danielsson. Den, ja, vad var den tänkt som egentligen? Ja, det var en crossboll ut till Lorentzson, det är jag helt säker på. Men han försökte gå lite mer på kraften där, men fick där, därför inte precisionen. Nej, men det skulle säga att AIK tycker jag har arbetat sig in i den här halvleken på ett väldigt bra sätt. Har fått mer och mer spelutrymme, har vunnit bollen högre upp. Och hittat kanske framförallt uppåt Motumba som verkligen kom in i matchen. Och det sa jag innan, det här för AIK så är det viktigt att få in Motumba. Att han får mycket boll, kan utmana och komma med mycket inspel. Gå in i planen på skott och det gör att andra spelare får lite ytor. Och där är de lite grann för närvarande. Det här läget då, vad kan Djurgården göra av det? Danielsson undan, Motumba undan. Bangura bra till Motumba. Karikari får passa sig på offsiden. Gör så också nu. Här kommer Motumba. Och Daniel Gustafsson i djupledslöpningen. Gustafsson! Och det är avblåst för en Djurgårdsfrispark. Till Norra Stås besvikelse där bakom och frustration. Och Daniel Gustafssons lika så. Mm. En mycket fin löpning. De där löpningarna är riktigt, riktigt bra på. Ja, det är frågan om det där är avblåsning alltså. Tycker för att han går fram själv och visar att jag ligger före honom och går in framför honom och frågan är inte jag tycker att han gör det. Kanske att han trycker till lite på axeln lite grann. Det är en svårbedömd situation. Men ett väldigt bra initiativ från Daniel Gustafsson hur som helst. Mer och mer AIK som du var inne på Pelle i attackerna. Hemelainen. Kasper Hemelainen gör det där riktigt bra. Feisolaho! Djurgårdens nyblivne målkung som inte har riktigt kommit in så mycket i spelet, va? Nej, och det var likadant förra matchen faktiskt. Fem var det ÖSK där, va? Mm, var det. Sen gör han ju målen då. Mm. Så att, det är ju den typen av spelare. Man vet att han behöver inte alltid vara inne i matchen. Han har den här målkänslan och plötsligt dyker han upp. Men det är klart, det är bättre för Djurgården om man får mycket boll och kan vara med och i speluppbyggnaden. Det var två helt olika klimatzoner där nere på planen, beroende på vilken kant man huserar. Ja, men det blir lite med blicken där. Jag spelar så pass många matcher på den här arenan så jag vet själv att liksom, ibland när solen ligger lågt att jag ska inte säga att det är jätteavgörande, men i vissa situationer så försvinner spelare i blicken, både sina egna och motståndarna. Peter Gustafsson. Toivio. Kan det där verkligen nå sitt mål? Ja, faktiskt. Bra gjort av Nyman. Tveksamt av Lorentzson, men borde kunna gått in bättre där. Nyman in för att utmana. Och så Daniel Sjölund med inspelet. Mycket bra. Feisolaho. Mot Bangura. Nummer 75 som vi ser i mittcirkeln här. Frågan är som sagt lite hur det är med matchformen på Mohamed Bangura. Ett svar kommer idag utan tvekan. Här igen. Men också Tibbling, Simon Tibbling, den unge. Ska han avlossa det? Ett skott, 18-åringen, till Nyman istället. Och så blir det lite missförstånd mellan honom och Tibbling. Och det är klart, där kunde man kanske känna att ska jag verkligen skjuta härifrån i mitt första derby, eller? Ja, jag tror faktiskt inte att han kände så där.
Nyman ligger väldigt bra, så det känns som att en naturlig del passar ut på kanten, för att han har haft en väldigt bra position här i första halvlek. De få bollarna är bra i steget. För AIK Borges. Nu kan AIK flytta upp rejält. Snabbt slagen till Motumba. Motumba mot Gustafsson i en ny duell mellan dessa herrar. Och som vanligt så gör han den där utmanande rörelsen. Och så avslutar till mitten. Helge Danielsson är där. Riktigt farligt. Motumba är så bra i de här derbyduellerna ute på sin vänstersida. Här är han igen. Martin Motumba, titta här. Och Keen som jobbar tillbaka bollen. Ja, det är två hårt arbetande forwards i Djurgården, och i det här fallet så krävs det för att stoppa Motumba. Det har blivit nytare. Petter Gustafsson går ju ganska långt in i planen på sin ytterbacksposition, och Hemmelainen är inte kanske sina största styrkor i defensiven i det här fallet i den positionen han har. Så Motumba har fått stått ganska ensam. Det är inte svårt att nå honom ut i den här ytan ut på kanten. Kanske inte riktigt så lätt som den här bollen som försökte en lång crossboll. Kyligt av Hemmelainen. Och så tycker han att han ska frispark, men får inte det. Istället kan bli läge för AIK. Och Motumba igen då. Martin Motumba letar en lösning. Bollen trasig. Jaha. Vad hände? Ingen luft i boll. Så mycket det blev punkat på bollen plötsligt. Mitt i dragningen, höll jag på att säga. Men så här såg det ut tidigare från Motumba. Han har fått ett övertag nu på Petter Gustafsson. Just beroende på Petter Gustafsson. Känns lite som han slits mellan två tankar. Ska jag gå ut på Motumba som jag inte riktigt når fram till? Eller ska jag gå in och hjälpa till in i straffområdet längre in? Och det blir ingenting av det. Eller snarare mer inne i straffområdet. Då finns Motumba där. Karikari, nya bollar igång. I alla fall en. Jag vet det när vi ser klockan i bild också att det var ett spelavbrott på, jag vet inte exakt hur långt det var, men det var säkert någon minut, en minut kanske i samband med typ bengaler på läktarplats tidigare, så det kommer bli tillägg, stopptid i den här första halvleken garanterat. Bangura till Motumba som har en jätteyta här. Motumba i mitten, finns Karikari också. Martin Motumba in mot Karikari. Det är så bra. Ingen offside vinkat. Vi pratade om att Djurgården skulle få problem på sin vänstersida, men det är snarare på andra sidan som chanserna dyker upp för AIK. Och det tror jag beror på att man har en offensivare uppställning där längre fram. Det är i och för sig Nyman, visst han drar iväg lite grann, men det är ju så att... ska först kolla på det här, det är bra, det här är riktigt bra. Han lägger in den i nyta snarare än passning till en exakt spelare. Emil Bergström som räddar för Djurgården där. Nej, strålande spel av Motumba här senaste kvarten. Han har haft 20. Kebba Ceesay som ytterback emot sig i vårderby till exempel för Ceesay snabbhet, och det har funnits en oro i Djurgårdslägret och en spekulation i vem de ska sätta på den där högerbacksplatsen för att ta hand om Motumba. Bra boll av Tibbling, mycket bra till och med till Petter Gustafsson. Har med sig Hemmelainen. Hittar också Hemmelainen, Kasper Hemmelainen, och inne finns Keen också för Feisholaho. Passningen är svag. Ja, Keen vill gärna ha den som ligger närmare mål. Jag är benägen. Visserligen snett inåt bakåt brukar vara ett bra recept, men det här var lite för förutsägbart. Händelserik nu. Feisholaho mot Per Karlsson. Och så Keen. Spelar vidare, fördelar bollen, säger Jonas Eriksson. Här kommer James Keen. Fastnar på den alltid ständigt hårt arbetande, även defensivt, Borges. Bangura mot Motumba. Då var det dags igen, eller? Snabbt spel den här gången till Karikari. Han får en
ny möjlighet. Får kanske också avlastning utav Mutumba. Helge Danielsson hamnar i trubbel och får en frispark i en duell med Kiel. Ja, men jag tycker ändå det blir lite så att man drar på sig de här frisparkarna nu i Djurgården. Jag tycker trots allt att den där är faktiskt korrekt, även om den inte är direkt ful så. Men Djurgården just nu, inledningsvis i matchen så jobbar de som ett lag i pressen hela tiden. Det var det svårt att ta sig ut. Nu tycker jag mer och mer att de jobbar spelare för spelare individuellt i de här duellerna. Och då blir det helt plötsligt möjligheter för AIK att när en Djurgårdsspelare går in i duell, då kan man bara med en enkel passning lägga den ungefär så här. På en fri spelare, då får man börja jaga ihjäl sig, så tappar man liksom hela det här kollektivet som är så viktigt att ha i grunden. Karikari. Mutumba, nu kan han komma in i straffområdet igen. Martin Mutumba mot Petter Gustafsson. Mutumba för avslutet rakt på Gustafsson. Och här kommer Hemmelinen, har med sig Feisolaho på bortre sidan. Försöker också hitta honom. Kim vill agera snabbt till Hemmelinen. Inte så många djurgårdare som fyller på. Tibbling. Kim. James Kim. Och det är en inspark. Vilket de inte var helt nöjda med där bakom supportrarna där, såklart. Det blir inspark där. Svårbedömt. Majstorovic, hur ser han ut? Får någon känsla? 45-man mittbacken. När vi snart har spelat 45 minuter utav hans återkomst i Allsvenskan. Ja, det vad ska man säga. Man har inte sett så mycket av honom och det brukar vara ett bra betyg att han tar bra beslut när det handlar om att han ska placera sig på planen. Och det är framförallt där jag tycker att han har visat. Han överarbetar inte situationen på något sätt och det tycker jag är helt rätt. Att han inte är helt 100% fysiskt kanske så. Nummer 45 alltså mittback. Nej, nummer 75 Bangura med avslutet. Ja, viktigt att Höje håller den. Det är ett bra skott. Snyggt tar han med sig bollen där på en liten rörelse. Inte tillräckligt långt ut mot stolpen för att det ska bli något riktigt problem för Höje. Han behöver inte ens sträcka ut armarna ordentligt. Ja, men Bangura som hade sin namn, Tette Bangura ju med i fjolårs succén. När båda försvann under transferfönstret under sommaren. Och inbringade väldigt mycket pengar till AIK. Ut också, men det löser sig för Djurgården. Och Keen inväntar en hörna. Och så hånar han nästan lite där, James Keen, domarna, för de tycker att de borde ha fått hörnor tidigare vid ett par tillfällen i Djurgården. Mm, tillsammans med att få den där. Han tur att han inte får ett gult kort. Sjölund lunkar ut efter Keens känslospel. Och så applåderar Sjölund till publiken där borta för att få igång dem där i samband med hörnan. Och för att liksom pressa in bollen från Djurgården nästan med publikens hjälp. Hörna nummer 4 för Djurgården ändå, trots att de har velat ha fler. Och så är Keen där. Misstänkt hands på Gustafsson. Blir inte någon åtgärd. Nyman. Hemmelinen och så andra och så är Feisolaho det också. Feisolaho. Feisolaho.
Sigurdsson hade avslutet. En minut stopptid drar vi igång nu. På en första halvlek som du känner vad kring över den här halvsituationen vi pratar om. Ja, jag tycker inte att man har fått det skönspelet på det sättet, utan det har varit rätt mycket kamp i den här matchen också. Den har svängt ifrån Djurgårds dominans, tycker jag, till att AIK har blivit bättre, till att det har blivit flyttat ut i någon sorts fram- och tillbaka fotboll. Men inga 100% chanser känns det som. Det är skottet Daniel Sjölund är väl egentligen det som jag kan komma på mest, det farligaste. Så att efterlyser bättre precision i anfallsspelet och lite hetare in i straffområdet. Vi ser också på bollinnehavet att det är i princip jämnt. Men här kommer Motumba, sista möjlighet AIK innan vi får halvtidsvilan. Motumba! Och så vilket läge det kunde ha blivit. De sista sekunderna. Hinner hörnan slås? Det är frågan. Hinner hörnan slås? Ja, jag bara kolla på Lorentzon. Var tar han platsen här nu? Bollarna brukar dimpa ner där han är. Motumba tar det märkligt lugnt där ute, kan jag tycka. Ja, värst vad segt gick där ute i samband med hörnan. Borges. Vi har passerat en minut stopptid. Sista som händer, första halvlek. Borges hörna. Och 0-0 efter den första halvleken. Och att det är oavgjort läge, det är inget märkligt i derbysammanhang mellan AIK och Djurgården. 5 av de 10 senaste matcherna har slutat oavgjort. Vi såg Majstorovic lite ilsken där i samspråk med Jonas Eriksson. Han puttar faktiskt till och med på Jonas Eriksson, och det är inte speciellt bra att göra. Nej, titta här. Och då vill Jonas Eriksson prata allvar med Majstorovic. Ja, men det var hon. Jag tyckte faktiskt först att Majstorovic kom gående bakom honom där och puttade till lite grann. Och domaren är ju fredad zon. Mm. Landslagsmittbacken Majstorovic som har varit borta så länge. Och nu lugnar det ner sig lite och då kan vi höra till intervju. Och då med Martin Motumba i AIK, vad tycker du om de första 45 i den här matchen? De har en halva och vi har en halva, känner jag. De kommer till ett avslut där, tror jag. Och vi kommer till flera. Jag tror 2-3 stycken. Och vi behöver bara hålla bollen lite mer istället för att det blir det här derbyspelet. Att det bara springer och springer, ingenting händer. Det är att det blir inte särskilt chansrikt egentligen. Vad beror det på där ute? Att det blir vadå? Att det inte blir så chansrikt, utan att det är fram och tillbaka som du säger. Ja, jag vet inte. Hur känner du att det går i kampen med Petter Gustafsson för dig ute på kanten? Jag har övertag som alla andra allsvenska backar. Tack så mycket. Martin Motumba naturligtvis fylld med självförtroende efter de där första 45, och James Keane också. Din analys av de första 45? Ja, det är ganska jämnt första halvlek. Både lag har skapat ett par chanser och det är ganska fysisk match. Det är inte så mycket mer att säga. Vad är det som saknas för er del? Lite mer lugn och ro när vi kom upp till det sista tredje. Vi är lite för stressade just nu och vi slår bort dålig passning. Vi skapar läge, men den sista tredje är lite för dåligt just nu. Tack så mycket, James Keane, och tack för härifrån för ett litet tag. Så var det Jonas Dahlqvist med James Keane och Martin självförtroendet Motumba. Här är Tony och Jens, och de är hos er för att analysera varför det står som det gör i det sista derbyt på Råsunda någonsin. Det är mållöst efter 45 minuter. Frågan är om det kommer landa. På Råsunda blev matchen förskjuten med 30 minuter på grund av tunga trafikproblem för åskådarna som skulle ta sig till nationalarenan. Men när det väl startade, ja, då startade det på det här sättet. Inte särskilt många målchanser, även om Djurgården inledde pikt och skapade den första möjligheten. Det är Daniel Sjölund som prövar Ivan Torina, och hans räddar på ett litet svajigt sätt i någon mening. Och framför Feijo Laho var det Daniel Majstorovic som skickar undan Petter Nyman Mikkelsen. Det där är inte så långt ifrån. Fin teknik. Han kommer in direkt av slutet. Borges får tillbaka bollen av Karikari och hans avslut hamnar i trygga höjehänder. Och därmed 0-0 efter 45 minuters spel. Ni som jag vill nu att ni talar till oss. Spelarna till att börja med briljanta analyser. Klockrena. Motumba var sin halva av halvleken. Vad fyllde Keane på med? Att de var lite svaga i sista tredjedelen.
Där så att de var spot on. Det här med att Martin Mutumba sa att han har övertag på alla högerbackar i Allsvenskan, då, det lämnar vi så länge. Vi kommer tillbaka till det i alla fall. Men först kan man säga så där att AIK med Helge Danielsson är nu mer lite mer defensiva i det här derbyt och liksom sätter försvarsspelet först. Så här kan det se ut och så här svårt kan det då vara för Djurgården att fylla på. En backlinje som redan från start är plats, de tre viktigaste håller sig där inne centralt. Ett mittfält som kommer ner och hjälper till. Med andra ord, ska Djurgården göra ett mål på AIK, samlat försvarsspel, då ska det vara någonting riktigt bra som ska ske. Och det har varit lite svårt för Djurgården att få till det. AIK å andra sidan, ur det här spelet så får man ett rätt trevligt omställningsspel och en möjlighet att anfalla mot ett Djurgården som inte är lika samlad i sitt försvarsspel. Det tycker jag har varit lite grann en rubrik på halvleken. Ja, det summerar egentligen första halvleken ganska bra tycker jag. Där AIK hela tiden får jobba rättvända sitt försvarsspel. Och där är de starka, vinner bollen rättvänd och sen ställer om. Och så har du Djurgårdsspelare som istället får försvara felvänd. Och då blir det aningen klarare målchanser för AIK när de väl skapar något än vad det har blivit för Djurgården. Sant. Vi hade Mutumba. Ja. Alltså ska vi plocka en spelare som på något sätt skiljer sig ur mängden? Både intervjuer och annat och idag på matchen också. Så visst är det Martin Mutumba. Här inne i planen hittar en lucka mellan Djurgårdens mittfält och backlinje, kommer till skott bra. Och Mutumba är som bäst när han varierar in och ute. Här är han brett och utmanar en mot en i fart. Man ser ju hur Petter Gustafsson i det där läget har möjlighet att möta Mutumba tidigare. Men faller och faller och faller. Och Mutumba har övertaget och har legat bakom egentligen det mesta som har skett i AIK chans och anfallsväg. Det är alltså bara en känslan av derbyt är att det är ganska mycket säkerhetsmarginal och från båda någonstans. Det där risktagandet är inte maximalt på något sätt. Nej, jag håller med. Alm sa i intervjun innan att tyckte att vår derby var lite kantigt och inte höll den kvaliteten som man hade önskat och hoppas att den här matchen skulle sprudla mer och vara bättre. Än så länge är den inte det. Vi får se om den lyfter sig andra just när det gäller risktagande och det fartfyllda och anfallsglada. Däremot har vi sett några tekniska delikatesser. Borges utsida och Hemmelainens tvåfotar och sådär. Men vi hoppas att den vaknar till lite mer i andra. Majstorovic var framme och knuffade till lite på Jonas Eriksson. Det är inte Jonas Eriksson han är irriterad på. Däremot vill han ju visa hur han tycker att han blev behandlad när Keane gick upp och tryckte lite gärna i ryggen på Majstorovic vid nickduell. Majstorovic kommer tillbaka från knäskada. Jag har själv haft korsbandsskada. En av de svåraste grejerna när man kommer tillbaka, det är tajmingen i luftspelet. Där brukar Majstorovic vara kung. Han har missat 2-3 grejer här och det är rätt så naturligt när man kommer tillbaka. Och någonting som jag tror irriterar Majstorovic som där försöker använda sitt starka varumärke och inflytande att kanske få Jonas Eriksson lite grann mer på sin sida när de där duellerna dyker upp. Ska mycket till kanske för att Eriksson faller för det. Han får mer rätt så mycket. Hörrni, ska vi vända till Råsunda? Vi är intresserade av att veta hur den där känslan är för er som är där. Det är en sån där man får en tröja på. Råsunda, sista derbyt, jag var där. Vad har du för stämning? Frågar du hur känns det? Alltså? Nej, jag undvek det. det är en väldigt bra stämning på läktarna. Det är något särskilt när Råsunda fyller ut samtliga platser som det gör idag. Det var egentligen början på 2000-talet som det var som allra bäst om man ska tala modern tid vad det gäller Stockholmsderbyn när Djurgården, AIK och Hammarby fanns med här uppe. Men idag så är det samma känsla igen. Det är en mycket värdig avslutning och ganska så jämnt 50-50 får vi väl säga mellan klackarna också efter de första 45. Så att det är Råsunda är speciellt såna här dagar, så är det bara. Visst är det så. Tack så mycket Jonas på plats. Det är ju så att vi har en match till som är på väg till oss. Den ska starta klockan 16.30. Vi hoppas kunna ligga kant i kant mellan Råsunda och det som kommer att hända på Gamla Ullevi. Jag lämnar med glädje över ordet till Petter. Ja, tack för det Lasse, välkomna till Gamla Ullevi. IFK Göteborg mot Elfsborg är det som gäller här. Det finns ju ett par frågor som vi vill ha svar på i den här matchen. Exempelvis, vart har vi Göteborg efter att de lyckades få 0-3 i Sundsvall till att bli 3-3? Kan de få ta med sig någon energi därifrån kanske? Det tror jag absolut. Som du nämner så har de varit väldigt down under hela säsongen och haft den stämpeln på sig lite grann. Så att den här upphämtningen av 3-0 underläge är naturligtvis otroligt starkt och man har säkerligen förstärkt det i Göteborgs trakten här också, så att absolut. Det luktar gräs här inne på Gamla Ullevi. Vi spelar på naturgräs och det har väl inte undgått någon att Elfsborg är rent ut sagt dåligt faktiskt på naturgräs. Jon, hur skiljer sig Elfsborgs sätt att spela fotboll på konstgräs kontra naturgräs som idag?
Jag tycker man hittills har man varit lite för lite distinkt på naturgräset. Att man måste spela lite enklare, lite rakare, ännu enklare, ännu rakare än vad man gör på konstgräset. Sen har du också den fysiska aspekten att man kanske inte riktigt alla matcher orkar sprunga ända in i kaklet som man brukar säga i slutet av matcherna. Men det är de två aspekterna som jag tror att man behöver rätta till om man är också tränar på naturgräs hela veckan. Ja, vi räknar med utsålt på Gamla Ullevi för IFK Göteborg mot Elfsborg, Lasse. Petter Jon Persson, jag kommer tillbaka. Alltså matchstart där är just vid 16:30. Blåvitt Elfsborg? Elfsborg, titta på deras schema. De har inte så där jättemånga svåra hinder kvar. Så grejer de Göteborg, då är de en bra bit på väg mot guld. Blåvitt, vattendelare den här matchen. Gör de ett bra resultat, en trea, då kan det bli en riktigt trevlig avslutning. Är det en förlust här, eller poängförlust? Du banne mig alltså, det är kvaldramatik. De har ett tufft schema kvar i Göteborg. Ja, då blir de på allvar indragna. Mm. Absolut. Mm. Vi ser framåt till 16:30. Vi kommer tillbaka om en alldeles liten kort stund för att koppla in Råsunda igen. Sista derbyt på gamla anrika 75-åringen. 0-0 mellan tvillingklubbarna Djurgården och AIK. Vår fråga är, vem avgör? Vi ska bli klara oss utan Råsunda, känner man när man ser att, och känner vibrationerna därifrån. Friends Arena öppnar ju till nästa år. Vi pratar om 0-0 Djurgården AIK andra halvlek strax. Daniel Majstorovic, före matchen pratade du om honom och Jona Toivio i Djurgården. Nu vill jag att du landar Toivio. Ja, alltså, vi pratade om Majstorovic missade några nickdueller och var lite otajmade det. Toivio har också varit lite otajmade tillsammans med Bergström. De har varit passiva tycker jag, backat ifrån som har gjort att AIK har kommit till några riktigt farliga distansskott. De här bilderna är väldigt tydliga på just det. Den första handlar om Bergström som droppar ifrån. Visst gör han det. Han har möjlighet att kliva fram. Sjölund gör jobbet, men istället faller Bergström därifrån och erbjuder Mohamed Bangoura den här möjligheten. Och med så skickliga tekniska spelare och bra distansskott så ser vi här att Toivio gör samma sak. Faller väldigt långt in i straffområdet och ger en jätteyta framför istället för att kliva upp tidigt. Så låter han Fora vända om och komma till skott. Och där måste Djurgårds mittbackarna bli mycket tuffare att kliva upp och vinna. För vinner man bollarna där, ja, då kan man istället få omställningslägen istället för skott mot sig. Skönt att man frågar om en spelare så tänder en lampa så ser man allt vad han gör också. Tack så mycket. Du landade ni Toivio där också. Vi kommer tillbaka till det om en stund ytterligare. På Råsunda går rykten om att det ska starta vad som kallas för någon form av bengalkaos. Det vill säga man tänder ett x antal bengaler. Vilket kommer innebära att spelet i sånt fall ska stoppas och spelarna ska komma ut. Bara så ni är beredda på det om det händer. Och i sånt fall blir det ju bara ytterligare ett uppehåll egentligen. Ska vi vända till Tommy och till Pelle och höra vad ni har att säga, mina herrar, inför den andra halvleken. 0-0. Vi tycker att första var sådär. Mm. Vad känner du, Pelle, inför det som komma skall? Jag hoppas också att de här två lagen höjer sig lite grann. Det är inget riktigt flyt i spelet. Passningsspelet är inte 100%. Sista tredjedelen, Djurgården allra mest, men även AIK slarvar ju. De kommer ju närmare målet, men det är fortfarande inte det här distinkta inne i straffområdet. Så att, och vi vet ju att det finns ju kvalitet just nu i båda lagen. Så att jag hoppas att de ska nå fram till det, att de vågar ta det hela vägen ut här och gå för 3 poäng. Väntar du några byten? Det har ju spekulerats redan inför matchstart. Henok Goitom som är lite av en prestigevärvning för AIK som har spelat både i La Liga och Serie A, om han kan komma in här ganska snart. Ja, det sades ju innan matchen att han är redo för 45 minuter. Frågan om man liksom ska börja med honom eller om man ska gå in till andra halvlek. Men det berodde lite på matchbild och sådär också, hur den har sett ut. Och det är svårt att bedöma hur AIK i så fall bedömer det. Men vi får helt enkelt avvakta. Det är inte omöjligt att han dyker in och i så fall att Bangoura kanske går ut på en kant som han gjorde mot Helsingborg. Mm. Får vi se om vi kan få igång den här andra halvleken på tid. Det var ju trubbel i samband med den första med av problematik i tunnelbanekommunikationerna där många fans fastnade. Men får vi se om vi kan köra igång det här som planerat eller om det blir något tumult på läktarplats, vilket som sagt har varit lite rykten om. Och det är klart, sådana här som ska dölja sina ansikten, det är ju kanske inte någon riktigt bra indikation. Alldeles strax kommentar också från Djurgårdslägret. Djurgården som föll tillbaka i slutet av den första. Ja, jag tyckte att de blev trötta. Alltså de jobbade stenhårt inledningsvis, satte press på AIK hela vägen. Då. Men när man inte riktigt lyckades upprätthålla den pressen, då kunde AIK spela sig ur det. Och då hade inte Djurgården någon täckning bakom någonstans. Då fanns det jättestora ytor för AIK att spela in i. Så att där måste Djurgården tillbaka, tycker jag, till det
kollektivet lite grann och utgå ifrån det igen och sen så naturligtvis vara aggressiva i sitt spel. Djurgården är med kanske inte lika bred bänk som AIK då, som sagt har gått om att kasta in, och dessutom kan man göra förändringar på mittfältet om det är så. Ja, kort kommentar innan vi startar andra halvlek. Jonas? Ifrån Magnus Persson. Vår analys har väl varit att ni tappade initiativet ungefär halvvägs in i den första halvleken. Håller du med om det? Ja, från att ha ett ganska markant övertag tycker jag, och utan att vara så farliga så jämnar AIK ut det. Så ja, det kan väl vara med om delvis. Vad ska ni göra för att återta det då? Ja, men det jag tycker det är när vi får tag i bollen och flyttar runt den och inte stressar och bollen inte byter lag så ofta, då tycker jag vi är det bättre laget. Så det handlar om det att få AIK jobba hårt i sin defensiv och flytta runt bollen. Den här gamla klassiska derbyfotbollen fram och tillbaka, den vill du inte ha? Nej, och den tycker jag vi undviker ganska rejält, och det tror jag beror på att dels har vi gjort det bra, men AIK inte, nu kanske vi får se om de kan höja det i andra, men de har inte nått det pressspelet som man har varit van att se här mot andra lag, utan sen om det är taktiskt eller vad det är, men det känner vi väl nöjda med att vi blir inte uppätna så ofta centralt i plan som man kanske hade höjt ett varningsfinger för innan. Okej, tack så mycket Magnus. Vi ska säga att det nu pågår bengal-tifon eller bengalaktioner från båda läktarsidorna, så spelarna går ut av planen. Det smäller ett par knallskott också, vad jag kan höra, från båda läktarsektioner, så att det kommer bli ett avbrott här nu. Spelarna går in och kommer ut när det här är färdigt. Och det var ju i princip enligt det körschema som vi har luskat fram vad det gäller supporternas körschema. Det har nästan blivit så parodiskt att man vet på förhand vad som kommer att hända. Och då var det indikationer på att när den andra halvleken skulle starta så skulle det bli bengaleldning. Och det man får hoppas på nu bara är att det inte tar eld på något olyckligt sätt. För det är ju därför det här är en omstridd historia med de här bengaltifona, eftersom det är stor risk helt enkelt för att någon ska skadas där inne i de täta klackarna. Vi får se hur det blir med det den här gången. Vi hoppas att det ska gå bra, men vi kunde se tydliga indikationer ifrån olika delar i klacksektionerna under pausen här, hur de gjorde sig beredda och också maskerade sig för att då inte kunna fotograferas av och därmed finnas med i register för framtiden. Och då får vi ladda om helt enkelt, vilket är som sagt ganska väntat inför en andra halvlek som innebär två lag som verkligen kommer att vilja ha 3 poäng. Det finns ingenting att man skulle nöja sig med oavgjort i det här läget. AIK behöver hämta in upp till toppen. Djurgården söker en Europaplats. Ja, definitivt. Det är två lag som dessutom är inne i en bra fas i sitt spel. De behöver inte vara oroliga på något sätt. De vet att de är duktiga. De vet att de har liksom statistiken på sin sida lite grann. De har tagit några sköna vinster och sådär. Så att det är klart att de vill ta 3 poäng och avancera rejält i tabellen. Det är helt klart. Det ryker på Råsunda, och det har också blivit en del av Råsunda-historien, den 75 år långa, i alla fall den senare delen av den, att sådana aktiviteter pågår. Alldeles strax ska vi ha spel igen, hoppas vi i alla fall, Lasse och company i studion. Och vi ser ju också att det ser rökigt ut bakom er, och det finns folk som tycker det är mycket obehagligt också. Det är så med den röken. Det har ju tillåtet med bengaler, ska man veta, i svensk fotboll. Och då fanns det inga synpunkter på det. Där ser vi att det är ganska så mycket rök. Det blir svårt för oss att se fighten härifrån faktiskt när de ska rulla igång. Ni hörde att det smällde knallskott också. Förra året så hade ju svensk fotboll regelverket att i händelse av att då kunde man förlora poäng om det smällde knallskott. Det har man gått ifrån nu, så man har ju successivt korrigerat och ändrat det. Faktiskt Reinfeldt på plats. Ni hinner med ett klipp till. Ni får inte plats med allt ni plockar ut i varje paus. Ni kan köra ett nu, varsågoda. Vi pratade lite grann om AIKs offensiv med Mutumba. För Djurgårdens del så kan jag känna så där att Ertan Feijolao, när han droppar ner, är rätt intressant. Både att han kan sticka in bollar, att han kan komma till egna avslut. Samt när de kommer runt på kanterna. Men AIK är så duktiga på att samla sig centralt, så när man kommer till inläggslägen typ här, så är det ingen dum idé alls som Kasper Hämäläinen använder sig av. Det vill säga avsiktligt lägg den bakom, eller ska kalla det framför AIK-offensiven, och kom till avslut på det här sättet som Petter Mikkelsen, Nyman Mikkelsen gör på ett bra sätt. När man möter så samlar försvar och kommer med ett kantspel och djupledsspel och tvingar backlinjen att komma väldigt nära eget mål, då kanske inte alltid finns lägena för ett inlägg centralt, utan då kan man hitta snett inåt bakåt och i det här fallet en längre passning framför backlinjen och komma till ett distansskott istället. Helt klart ett viktigt verktyg att använda sig av mot ett kompakt försvarande AIK.
Vad tänker ni avseende Alm, AIK, Persson, Djurgården? Vem av dem kommer att dra någonting här för att ändra lite, för att ta bort det här stiltjeläget som man lite grann känner att det är i matchen? Till början med så tror jag att stiltjeläget faktiskt kan hänga ihop med hela den här halvtimmen som vi hade innan. Definitivt. Alltså, då var det stiltje. Jag tror att nu kanske det är så att vi får derby startskottet egentligen. Så det kan ge en annan halvlek med en helt annan energi. Sen tycker jag det, så Tommy var inne på det lite grann, AIK Alm har ju kort att spela som är rätt vassa. Slänga in Henok Goitom och Djurgårdens mittbackar kommer att tycka att det här är rätt obekvämt. Så där finns ju möjlighet, det stora kortet. Så flagga för en sak till. Den här längre uppladdningen som man tvingades till kommer också göra att spelarnas mentala fysiska status kommer sättas på prov sista 15-20, som det alltid är derby, men extra idag. Och istället för att då kanske lyfta fram vem blir derbyhjälte och kliver fram och avgör, så kan man ställa sig lite frågan vem riskerar att bli syndabock. För de individuella misstagen tror jag kommer öka ju längre den här matchen lider. Framförallt de tekniska misstagen i slutskedet av den här matchen. Och det, där gäller det att vara mentalt och fysiskt stark som spelare, att inte bli syndabock. Jag har lite programinformation att ge er också. Det kan vara så att matchen på Gamla Ullevi kommer att starta innan vi är färdiga på Råsunda. Det beror ju dels på det 30 minuter långa, den 30 minuter långa förseningen före matchen på grund av trafikproblem i tunnelbanan för att ta sig till Råsunda, och det beror på bengaltändningen här i upptakten av den andra halvleken. Det innebär att om det sker matchstart i Göteborg innan vår match är färdigspelad här i Stockholm just nu, eller Solna förlåt, så kommer den matchen IFK Göteborg-Elfsborg att börja sändas i kanalen C More Live 2. C More Live 2 är det som gäller. Vi kommer gå ut med information i bild om det också. Och så fort det är möjligt efter matchen på Råsunda kopplar vi in matchen ifrån Göteborg härifrån. Så det ni inte riktigt får då, eller vi inte får, det är Jens och Tonys uppsnack inför den matchen. Men det levande går ju såklart före. Hoppas ni uppfattade det. Alltså, om IFK Göteborg och Elfsborg börjar innan det är färdigt på Råsunda, så kommer matchen att sändas från sitt startögonblick i kanalen C More Live 2. Vi kommer koppla in Gamla Ullevi så snart det är möjligt. Vi har bett om hjälp att fördröja matchstarten i Göteborg och fått beviljat att fördröja den i 2,5 minut. Vi hoppas att det kan bli 2 minuter och 35 sekunder också kanske. Nå, nu vänder vi oss, för att vi vill sparka boll på Råsunda. Det är liksom det som är grejen, men jag har varit där i 75 bast. Varsågod där igen, Tommy Pelle. Ja, då är vi spelklart i princip som vi ser. När de båda lagen är på väg ut och vi har fått ordning på röken. Och det sjungs och är glatt på läktarplats. Och det verkar inte ha varit någon större dramatik kopplat till den här bengaländningen i alla fall. Utan nu ska vi väl komma igång, så tittar så inte eldas någonstans. Här det verkar som att det kan bli spel igen återigen. Och vi ska få en kommentar. Hoppas kunna få kanske ytterligare någon kommentar innan vi ska sätta igång spelet. Med till exempel nummer 8 James Keane där i Djurgården, som var het i slutet av den första halvleken med känslorna. Jonas, varsågod. Alldeles strax i alla fall. Vi väntar ut Andreas Alm. Vi väntar ut Andreas Alm här, ska vi säga. Kan också meddela att alla var ju förberedda på att det skulle bli en sån här typ av tändning av bengaler. Om det skulle hända igen nu under den andra halvleken, då går man in ytterligare en gång, tar med alla spelarna in och kommer då att ha ett möte med alla delegaterna. Nu kommer Andreas Alm här. Andreas, får en kommentar om den första halvleken och vad ni vill göra till den andra i en och samma mening. Ja, det var lite taffig inledning för oss, tycker jag. De har ett skott utanför från Nyman, tror jag, som är, det tycker jag är en farlighet för dem. Däremot sen så får vi mycket bollar till Martin och de trycks ner lite grann. Så att det finns en god trend i det, men vi måste spela lite bättre centralt. Inte så att vi måste ha mer dueller, men bättre passningsspel. Tack så mycket. Tack själv. Martin Mutumba involverade mycket i den första halvleken. Där på Petter Gustafssons kant, Djurgårds ytterbacken Petter Gustafsson. Det är Tom Feijolaho och James Keane som drar igång den andra halvleken i blårandiga Djurgården. 7-4 i avslut Djurgården. Eller AIK ska jag säga. 7-4 avslut AIK under den första halvleken. Apropå det som Andreas Alm pratade om. Och 3-2 på mål. Inget i mål. Sjölund stöter på trubbel direkt. Bangura till Daniel Gustafsson. Bangura gör det där bra. Har fördelat bollen också. Letar sig fram mot Karikari.
som vänder om på Danielsson. Nils-Erik Johansson. Vi ser startälvorna igen här då. Inga byten i inför den andra halvleken, utan det var så här de båda lagen startade. Den stora rubriken när de båda startälvorna gäller ju den där killen som flimlar förbi där, nämligen Daniel Majstorovic, som är tillbaka i Allsvenskan efter 8 års frånvaro som mittback i AIK. Han var ju då, på den tiden, i Malmö FF. Och så smäller det knallskott i bakgrunden. Hoppas att det ska hålla sig lugnt på läktarplats nu så vi kan fullfölja det här derbyt. Inte minst för att vi också vill till nästa match här i Seymour efter den här derbyfighten. Här är läge för Bangura! Danielsson. Det blev till en finte där. Per Karlsson. Och inspark i Djurgården. Där Höje. Det sjungs intensivt på norra ståplatsläktaren där bakom AIK. Finns ju deras egna supportrar. Här kommer Sjölund. Daniel Gustafsson. Och passningsspelet lyser just nu med sin frånvaro. Under de första 2-3 minuterna här. Motumba. Lorentzson gör det bra. Ja, titta på Karikaris läge här. Kvamme Karikari! 1-0 AIK! Matcherna. Kwame Karikari, Ghananen. Och Lorentzson hittar in till honom, riktigt skicklig passning in där. Och frågan om det inte var lite det där som studion var inne och pratade om i pausen. Just positionsspelet på mittbackarna i Djurgården, lite passiva. I det här fallet så är det en stor yta för Lorentzson att lägga in bollen till Karikari, som lätt kan ta emot bollen och vända runt och lägga den i bortre hörnet. Och Toivo kommer löpande och försöker styra bort det där, men är allt för långt ifrån. I den 49:e matchminuten tar AIK ledningen med 1-0. Och skapar ytterligare dramatik i toppstriden också i Allsvenskan. Vi ska inte glömma bort det mitt i alla Stockholms derbykänslor. Och titta på de här siffrorna som sagt, som jag var inne på. Sen han kom in i AIK efter att ha varit utlånad till Degerfors. Han blev utlånad precis före säsongstart och så kom han tillbaka nu och har gjort det så bra. Att jämföra med hur det såg ut förra säsongen för Karikari, där han gjorde 2 mål på 18 matcher. 2 mål på 18 matcher, nu alltså 4 mål på 5 matcher. Och dessutom så gjorde han ju mål emot CSKA Moskva också i Europa League. Får vi lite fördröjning när vi ska få igång spelet här, eftersom det var ytterligare bengaler som är på gång där bakom AIK-målvakten. Jonas Eriksson inväntar för att få igång spelet. Djurgårdsspelarna är ivriga. Keane slår ut med armarna mot Jonas Eriksson och säger: kan vi inte få starta? Och Eriksson säger: det kan vi inte. Vi måste få den där bengalen släckta borta först. Och Karikari som hade en del chanser inne i straffområdet också under den första halvleken, Pelle. Ja, AIK var ju längre den halvleken gick, så var de ju oftare inne i det där straffområdet. Och det var lite... ja, lite oflyt och lite oskicklighet som inte ledde fram till någonting, eller att det inte blev någonting av de situationerna. Men här
var det mottagning, avslut på ett väldigt bra sätt. Emil Bergström. Han tar sig förbi där. Nu är han het, Karikari. Titta på det här. Uppehåller hela Djurgårdsförsvaret mer eller mindre. Gustafsson. Och Karikari igen får med sig bollen. Titta på det här. Kwame Karikari. Stekhet. Hittar in för det här avslutet från Helge Danielsson. Ja, riktigt bra Karikari. Helgesson blir lite tveksam kanske i avslutet. Det här mottaget som i och för sig, om man ska vara riktigt kritisk, inte är 100% perfekt. Den går ifrån målet lite grann så han får arbeta lite mer i att vrida kroppen. Men å andra sidan får den här sköna studsen till att gå på tillslaget och går in i bortre, som sagt. Ja, bra beslut av AIK att ta hem Karikari från Degerfors. Han gjorde 5 mål på 13 matcher i Superettan. Samlad AIK-tränare. Här har vi toppen just nu. Titta, AIK bara 2 poäng från Elfsborg som ska spela mot Göteborg direkt efter den här matchen. Gustafsson, Daniel. Magnus Perssons bänk för korrigeringar. Inte så mycket att jobba med kanske. Ingen direkt offensiv anfallspjäs att tala om. Det känns som att det är tydligt startelvan som är de starkaste namnen i Djurgårdslaget. Titta på den här luckan för Bangura. Mamel Bangura hittar in för det där avslutet. Helge Danielsson. Och Djurgården nedpressat. Bra löpning där och återigen Djurgården tappar bort i markeringen in i straffområdet. Den här gången är Danielsson som har löpt sig halvfri. En position mellan mittback och ytterback. Borges i den där fighten med Peter Nyman. Bangura sätter press på Toivio. Mohamed Bangura. De skapar ytor åt sig själv. Gör det bra där till Mutumba. AIK spelglatt nu. Efter ledningsmålet. Djurgården får kämpa för att komma ur sina defensiva positioner. Tibbling, den unge. Rakt på Borges. Och Danielsson. Helge Danielsson till Daniel Gustafsson. Karikari är här och hämtar. Kwame Karikari får inte fram bollen den här gången. Tufft för Djurgården nu, centrala området. Emil Bergström, 19 år. Simon Tibbling, 18 år i centrallinjen. Här Tibbling. Frågan är om de håller för trycket nu. Jag satt just och funderade på kanske framförallt mittfältet där. Där den här halvleken egentligen inleddes med att 2 uppspel på Daniel Sjölund. Att de vann bollen mot dem, eller mot honom, och kunde starta ett anfall. Och efter det så har de liksom tryckt på och satt press och spelat ganska tungt centralt. Och så här långt så har inte Djurgården stått upp i de duellerna. Och återigen det jag pratade om innan matchen, att många matcher avgörs på vem som tar kommandot på mitten. Och just nu så är faktiskt AIK bra mycket större. Där har vi Borges till exempel med 39 A-landskamper för Costa Rica bara för några dagar sedan, den senaste mot Mexiko i mitten. Helge Danielsson, islänningen, mångfaldig isländsk landslagsman, över 30 år gammal. Inne mot Djurens, den där, nummer, född 94, Simon Tibbling, 18 år. Nummer 31 i Djurgården på mitten. Karikari.
Nils-Erik Johansson till Helge Danielsson. Och i och med att man förlorade mittfält så märker man även det i anfallsspelet för Djurgården. Att det blir inga passningar ut till Peter Nyman. Det blir inga passningar upp till Erton Feijolao när han är lite längre upp och vill vara med. Inga passningar ut till Hemmelinen. Här kommer han plötsligt. Men ganska långt ner. Ja, och så fick han inte med sig bollen Feijolao. Och så går han in i en ordduell med Jonas Eriksson och då kommer han bli varnad. Jonas Eriksson accepterar inte det där. Och Sjölund finns där också, men det blir Feijolao som ska bli varnad. Oj, han är riktigt irriterad, Jonas Eriksson. Lyssna på mig nu. Vad han sa. Det är en sån här situation när man tappar bollen och ska ta tillbaka den lite grann och han snubblar in i den där situationen. Jag tycker inte den är jättevåldsam, men det är helt klart att det ska vara en avblåsning. Och jag tror inte att han hade fått ett gult kort om det inte hade varit för det där, han säger. Vad nu det är för någonting. Så det här tror jag är helt enkelt en varning för snack. För i övrigt tyckte jag inte situationen var så farlig. Feijolao som är inne i den där duellen också tillsammans med Keane. Ja, för hans skull så, och för Djurgårdens skull så hoppas jag att han inte hamnar i en sån här 50-50-duell här nu precis. För just nu tror jag att det händer mycket in i den kroppen. Frustration, irritation. Och det är lätt att ta ytterligare ett dåligt beslut och åka på ett gulkort till kanske. Nils-Erik Johansson gör det lugnt och fint för AIK. Motumba får en tackling i ryggen, ingen åtgärd från domaren. Då är det Keane som inte får frispark utan AIK spelar vidare och kan då komma emot attack genom Karikari. Daniel Gustafsson löper i mitten också, Karikari. Oh, han kommer runt där. Kwame Karikari ska göra ett mål till. Det är Höje som räddar Djurgården. Kwame Karikari, stekhet efter sitt 1-0-mål. Ja, han är inne i flowet för närvarande. Nu räcker det honom bollen så gör han någonting kreativt av det. AIK går för 2-0. Hörna kommer från Borges. Och man kan fundera lite på varför de lånade ut Karikari, men han var väl inte riktigt då i den statusen när säsongen skulle starta som han har blivit under säsongen, den vänsterfotade Ghananen. Skickligt sätt. Kan han komma på avslut också där hemma? Nej, det blir istället ett inspel. In mot Petter Gustafsson som är lite seg med bollen där istället till Tibbling. Ja, det borde ha gått för skott, Tibbling. Ja. Oh. Det gjorde Keane däremot. Men vi var inne på det tidigare, Tibbling inte så sugen på att avlossa i de här lägena. Något skott och passade ut till Keane istället. Ja, den här gången tycker jag nog att han skulle kunna våga sig på ett skott. Säger jag då, så blir det en mål på den här hörnan. Peter Nyman ska slå hörnan, men
Han har ingen boll. Det är ett litet problem. Nu kommer den till honom. Majstorovic. Fält här i mitten för AIK. I den här hörnan. Ivan Torina. Ska han hålla ytterligare en nolla i så fall den åttonde den här säsongen. Det var Jona Toivio som var framme. Tidling. Sjölund. Feijolaho smittar ut. Här kommer det många djurgårdar i den här attacken. Och Petter Gustafsson letar sig inåt. Och bakåt till Sjölund. Djuren tappar lite fart i det som såg ut att vara en övertalighet nästan i kontringen. Tibbling. Mot Borges. Borges som gör ett föredömligt defensivt arbete också. Och så ramlar Feijolaho. Som inte har någon riktigt flyt i spelet just nu. Anton Feijolaho. Ja, men det var du var inne på det här anfallet. Det är lite ett av problemen med Djurgården. Det stannar upp. Man får inte liksom det här flytet hela vägen in i straffområdet. Och mycket hänger på att AIK är skickliga i defensiven. Det finns inte jättemånga ytor att hitta rätt. Men jag tycker ändå någonstans att man kommer loss på kanten och försöka få in bollen in i straffområdet trots allt. Istället för som Petter Gustafsson löpa med den hela vägen och sen någonstans stanna upp. Vi tvingas spela tillbaka till en spelare som är ensam. Som tvingas spela tillbaka till ytterligare en spelare. Och sen står alla på hälarna och väntar bara på att någonting ska ske. Tiblings lyftning mot Gustafsson. AIK-spelaren viftar för hög spark. Det blir inkast för Djurgården istället. Så ligger en AIK-spelare, är det Mutumba, tror jag. Ja, det är det. Utanför bilden ligger Martin Mutumba och har ont. Andreas Alm. AIK-tränaren som kom i fjol efter ett stökigt 2010 och har lyckats med framförallt att fixa till AIKs defensiv. Ska Mutumba få behandling. Henok Goitom lär väl komma in. Han finns med bland de uppvärmande AIK-spelarna. Goitom som har spelat både i La Liga och Serie A. Och det är ganska stort. Ett par säsonger i La Liga. Vi tittar höger bildkanten ser vi att Mutumba bara faller ihop. Ja, vi visar direkt till bänken också att det här var inget bra, men det är frågan om vad det är för något, om det bara var en tillfällig krampkänning eller om det är någon mindre sträckning av något slag. Mm. Det kan vara baksida lår som man fixar till. Här är Erton Feijolaho som hoppas att de här skorna ska kunna hjälpa honom. Han har halkat mycket. Jag tänkte på det förra gången här när du sa att han hade haft det lite jobbigt och även i första halvlek sprang han omkring och halkade lite väl mycket. Till Petter Gustafsson. Keen vinkar i mitten. Och den blir för brant även för Peter Nyman. Nu mot Tomba in på planen igen i alla fall. Så att där kommer det bli ett byte så fort som möjligt. Om han får bestämma själv åtminstone. Här kommer Feijolaho. Erton Feijolaho mot Majstorovic. Och som sagt, ingen riktigt flyt i spelet för Erton Feijolaho. Miljonvärvningen från Mjällby.
eller från den holländska klubb som han egentligen tillhörde. Det är byte på gång i AIK. Motumba ska ut, som jag varit inne på. Se vem det är som ska in, om det möjligen är Atakora eller om det är Ibrahim Moro. Atakora på väg in. Lala Vele Atakora, som jag har en spelstil som, ja, jag vet inte hur mycket den påminner om Motumba, men han är i alla fall kantspelare. Ja, en spelare som gillar att utmana, men Motumba har väl sin egen lilla säregna spelstil, tycker jag. Och då menar jag det positivt. Ja, han verkar försöka lite där borta, Motumba, och skaka liv i sig själv ungefär där borta och få ordning på den där. Vi ger sig själv en sista chans, samtidigt som Atakora verkligen är redo att hoppa in. Ja, han visar väldigt tydligt att han ville bli utbytt, men det är klart att han kanske känner av, eller känner efter lite grann ändå för att se hur det är. Men det är bara någon typ av känning, så det är bara dumt. Det kommer många matcher för AIK, så ja. Och det finns många spelare, ja, Atakora på bänken som vill in. Ja, Atakora är helt redo. Han har tagit av sig överdragskläderna och gör sig beredd för ett inhopp. Atakora som har gjort ett mål den här säsongen för AIK i Allsvenskan. Karikari till Gustafsson var det tänkt. Helt misslyckat från Andreas Dahlén i uppspelet och istället kan det bli farligt genom Borges. Sen så Borges och Karikari, då vet vi att det är farligt. Mot Dahlén som får med sig den där insparken också. Ja, det är förutsägbart, Dahlén, på att lägga upp den här på Ertong. Det vet AIK nu. De går stenhårt upp i ryggen på honom och måste hitta någon annan typ av möjlighet, eller vad ska jag säga, start till anfall från Djurgården. Att inte bara se Ertong utan få bättre flyttspelet ut på kanterna, in på honom kanske ett litet senare läge och inte när bollarna kommer djupt ner från egen planhalva från backlinjen. Men det är klart, det är lätt sagt när jag var inne på att Djurgårdens mittfält har försvunnit mer och mer. Även om det här trycket som AIK inledde andra halvleken med har försvunnit lite grann. Så att det står väl att hända lite i en ganska ingenting för närvarande. Då är det dags för bytet som har legat på lutet tag. In med Lalavele Atakora som är från Togo istället för Martin Motumba, som ju var väldigt aktiv under den första halvleken. Atakora som kom från Fredrikstad i norska ligan i fjol. 21 år gammal. Var inhoppare också i den förra matchen mot Helsingborg. Han har gjort en nio matcher i startelva, men än oftare kommit in som inhoppare som nu. Atakora som avväpnas av finländaren igen, men med AIK inkast som följer. Tjugo minuter kvar utav det sista Råsunda derbyt. AIK på väg att bryta en negativ trend i de här derbymatcherna. Daniel Gustafsson in mot Bangura som var tanken, men hörnan via Bergströms fot. Han får den inte riktigt bakåt där, men ett bra läge. Bra Daniel Gustafsson utmanar igen. Och bytet på gång som vi pratade om, Henrik Goitom är på väg in alldeles strax. Fin liten tempo
ökning där och sen försöka chippa in den i den här ytan till Bangura som hade löpt sig fri. Nyinkomna attackerna med hörnan. Till exempel Majstorovic och så är det Bangura. Mohamed Bangura! 2-0! Mohamed Bangura är tillbaka i svensk fotboll och han är det med besked. Det är 2-0 till AIK som är nära att vinna det allra sista Råsunda derbyt. Vilken träff han på. Många spelare framför mål. Höje ser nog ingenting i det där läget, eller åtminstone allt för sent. Och den där träffen är riktigt bra. Går ganska centralt i målet ändå, men som sagt, jag tror inte Höje ser den där när det är alldeles för sent. Och ungefär i samma position så sköt han i slutet av matchen mot Helsingborg. Då blockerade skottet, men då var det Borges som la in den i nästa läge. Den här gången så är det Bangura själv som skickar in den i nät. Daniel Gustafsson går ut in med Henok Goitom och ytter ett offensivt hot från detta AIK som har byggt på sitt offensiva artilleri som har varit inne på så mycket under den senaste tiden med värvningarna utav Karikari tillbaka efter lån till Degerfors, med Bangura tillbaka i svensk fotboll från Celtic och nu också Henok Goitom från spanska Almeria där han spelade i andra ligan i fjol men att tidigare spelat i högsta ligan, den är Henok Goitom. Och Mohamed Bangura visade sin klass återigen, den han inte har fått visa så mycket i Celtic. Och Djurgården över 1000 dagar långa slit utan derbyförluster mot AIK är på väg att brytas. Djurgården som heller inte har förlorat överhuvudtaget i Allsvenskan sedan april månad. 16 i rad utan förlust för Djurgården, men nu är det en enorm uppförsbacke för blåränderna. Ja, med tanke på att det inte finns några tendenser till ett Djurgårds offensivt spel heller. De har inte skapat i princip någonting här i den andra halvleken. Det var några få chanser i första. Några skott utanför, men här i andra har det varit iskallt och AIK har haft god kontroll på händelserna hela vägen, även under en period när Djurgården hade lite boll här och försökte skapa någonting, men det finns ingen tyngd hos Djurgården för närvarande, så att det är en lång väg för dem att kunna vända den här matchen. De behöver verkligen någonting positivt ganska så snabbt, snarare så med tanke på de ytorna som har funnits bak i Djurgårdens defensiva spel så finns det väl större möjligheten att det blir ett mål åt andra hållet faktiskt. De här två 8 och 10 som ligger högt upp här för Djurgården är inte alls samma understöd som AIKs offensiv. Nej, och det är lätt att peka på att de inte gör någon bra match. Men precis som du säger, jag återvänder till det där mittfältet med Djurgården då, som har sett väldigt bra ut under långa perioder tycker jag under den här segelförlusten. Ja, där vi återkommer till det. Här kommer det med Borges och fel träff ifrån Bangura. Och så kikar vi på hans mål igen då, för det var ju en kanonträff. Ja, han fångar upp den utanför straffområdet och Djurgården hinner inte upp i pressen ordentligt. Och smack, säger det. Andreas Alm över 2-0. Väldigt skillnad mot 1-0-målet. Ja, jag vet inte om han blev chockad i första eller vad det handlar om. Mohamed Bangura som nu gör sitt 14:e mål i AIK. Fjorton mål på 32 allsvenska matcher för AIK. Det är ett imponerande facit. Nästan ett mål i snitt varannan match under de här tre åren för Mohamed Bangura. Majstorovic till Atakora. Ertuğrul Feysolau som har haft en tung derbytillställning. Ytterligare ett bevis på det där. Atakora. Tibbling.
Nils-Erik Johansson. Och Djurgården på hälarna som ni ser. Attackora. Och Karikari in i straffområdet. Och får med sig frisparken mot Petter Gustafsson. Ja, han tröttnar på hans trippande med bollen där ute och känner att nu måste jag göra någonting. Och då blir det gärna att man drar på sig en frispark. Onödigt. Hur recenserar du 18-årige Simon Tiblings allra första derby? Han har spelat på mitten där och ersätts nu av Filip Hellqvist. Jag tycker att periodvis i första halvleken så visar han just det självförtroendet. Trygg med bollen, vågar söka boll och ta emot den och försöka sätta igång spelet som vi har sett. Och en del crossbollar som han söker och djupligt spel. Men i det långa loppet så blev han ganska så lätt. Så här i andra halvlek så har han blivit fullständigt bortplockad tillsammans med Sjölund på mitten. Så att någonstans känns det nog rätt att få in lite mer kraftfullare Filip Hellqvist åtminstone. Jag har inte något kraftpaket. Borges. Ja, det är en bra slag igen. De har ju så mycket att komma med AIK nu. De har Bangura, de har Goitom, de har Karikari, de har Borges och där har de också Helge Danielsson. Det är många instrument att jobba med. Jo, men det är väl det som skiljer lagen just nu. Och att AIK kan, de går in i matchen och inleder inte speciellt bra. Och då är det mera tyngd. Då håller de den här täta defensiven. Och även om Djurgården är rätt hyfsade så blir det inte så mycket av det. Utav de här spelarna. Så att det brister lite. Mycket intressant. AIK mot Elfsborg som kommer upp här på Råsunda om 10 dagar. Det kan bli en riktigt häftig match som vi sänder här på C-more med tanke på tabelläget. Här har vi Karikari. Elfsborg som alltså ska spela efter den här matchen, direkt efter. Vi visar den matchen mot IF Göteborg. Se på fotboll och hur en känsla över en match, liksom hur den förändras. Där jag tycker att AIK, ju längre den här matchen har gått och ju mer de har tagit initiativet så har de känts tyngre och tyngre och mer kompletta jämförelsevis med Djurgården som har tappat nästan allt det de är bra på. Som är kvickhet, snabbhet, bra passningsspel och en hel del djupledsbollar. Här kommer Hellqvist och den nyinkomne till James Keane. Och här kan det bli farligt. Och Nyman som har det läget. Det kan man inte missa i det här läget. Som nej, det har de inte råd med. Plötsligt uppstår ett läge in i AIK straffområde och den där nicken. Bättre chans får de nog inte. Nej. Och möjligheten att få in lite. Det hade kunnat hända rätt mycket med matchbilden där kan man tänka. Ja, precis. Just den här tron på vad de håller på med. För jag tror inte att de har så jättemycket god känsla i Djurgården för närvarande. De har ju gått 2 poäng bakom Elfsborg. Djurgården ligger ju 7:a i tabellen. Och en förlust här innebär också att drömmarna om Europa, om inte krossas, så blir minimala. Här är Filip Hellqvist. Och Petter Gustafsson. Nu skäller de lite på varandra också. Apropå löpvägar och passning och tajmingen där. Den stämde inte alls. Vem som hade rätt och vem som hade fel. Det får de reda ut lite på planen. Frågan är om Djurgården ändå möter allsvenskans bästa lag för närvarande, AIK. Vi har ju tittat på formtabellen inför matchen. Om vi bara tar de senaste matcherna så ser AIK väldigt heta ut. Här är Keane och Hemmelainen. Hemmelainen gör det bra. Men har ju mycket svartgult emot sig. Ja,
Sjölund, hans finske landslagskompis. Daniel Sjölund. Så blev det liksom en touch för mycket där när de skulle ta sig in i straffområdet. Hade man återigen kunnat avlossa ett skott. Man väljer att peta och försöka spela sig förbi. Ett AIK-försvar som är massivt. Ja, det har ju varit ramstarkt hela säsongen. De är ju, har släppt in minst antal mål. Precis som i fjol faktiskt, detta AIK. Andreas Alm har verkligen fixat till defensiven i AIK som läckte betänkligt 2010. Men som guldåret 2009 också var så där tätt. Och nu när de har adderat de här offensiva pjäserna så är det mesta på plats faktiskt. Men han var ju väldigt tydlig hela vårsäsongen om att här handlar det om att bygga en bra defensiv och sen så håller vi på och försöker utveckla vår offensiv. Och se vad vi kan ta vägen med den. Liksom han, varje träning snackade om att man försökte få igång de spelarna som de hade vid det här tillfället. Men det är bara att konstatera sen med facit i hand att den spelarmaterialet inte riktigt räckte till. Nu har man fortsatt bygga på alltihop och sen har man fått in nya spelare och satt fart på tillbakavändare håller jag på att säga. Men, och plötsligt så stämmer allting. Då har man defensiven som grund och så har man många alternativ i offensiven och kreativitet och snabbhet och djupledsspel och bredd. Och då klart att då blir det plötsligt ett väldigt bra lag och det visar de ju också. Det visar det att de slog ut CSKA Moskva också. Det där är en bra passning som Peter Gustafsson kanske kan ta hand om. Blir det? Ja, det blir hörna utav det där. För Djurgården, det blir det. Djurgårdens sjätte hörna i matchen. AIK har haft tre. Annars är de flesta siffrorna till AIKs fördel i den här matchen. Avslut på mål. Skott i mål. Hemmelinjen som kommer upp fint där och vad händer vid bortre stolpen? Blir det en ny hörna? Nej, det blir inspark. Nej, det blir hörna. Nej, heller. Nej, den assisterande har pekar på inspark. Jorden slår ut bollen för att lägga hörna, men riktigt så var det inte. Det handlar om att försöka lura domaren, men det kan man ju i princip aldrig göra. Men sedan kanske skulle ha varit det. Ja, Djurgården har haft lite motflyt med en del av de där hörnsituationerna. Goitom, som inte riktigt har kommit in i spelet. Danielsson till Bangura, som ju har backat tillbaka i och med Goitoms inträde. Andreas Dahlén, kan han hitta in i mitten också då? Där Djurgårdare finns på plats, ett par stycken i alla fall. Attackora istället. Han gick rakt in i Majstorovic-stålet. Filip Hellqvist. Murbräckan, Majstorovic stoppar honom. Här kommer Bangura. Ja, lite nonchalant i sitt spel nu. Jag var inne på det tidigare med Djurgårdens bänk där också. Om det finns så mycket att komma med. Man kan märka det lite på bytes. Att det bara är Hellqvist där som har kommit in att det, och vi är uppe i 85 minuterna, att Magnus Persson känner att han har inte så mycket att addera från sin bänk. Nej, inte i det som man behöver. Nej, precis. Alltså i offensiven. Peter Nyman utmanar. Men har
emot sig två AIK-are och Sjölund får hjälpa till. Nyman. Han såg lite trött ut där i det inspelet. Sjölund istället då. Daniel Sjölund som gärna vill komma åt sin vänster, men det läste AIK-spelarna. Den där sekvensen säger väldigt mycket om Djurgården i den här matchen överhuvudtaget. De har ju massor med spelare in i straffområdet, men så står de och duttar utanför och händer ingenting. Här så kommer ett AIK på bred front verkligen. Danielsson har med sig Borges till vänster. Här kommer Celso Borges. 3-0! AIK avslutar sin Råsunda era i derbysammanhang på ett briljant sätt och har nu också häng på SM-guldet. Även om det är många omgångar kvar av allsvenskan i och med Celso Borges, costaricanens 3-0-mål. Och djurgårdarna är nu ett slaget lag. 4 minuter kvar av ordinarie tid. Celso Borges målbäst i AIK den här säsongen. Ja, det ser vi skillnaden. De här två lagen i den här matchen. Djurgården hade haft ett läge, eller hade många spelare framåt. Det blir ett spel åt andra hållet. Helt större ytor, färre spelare som täcker upp och en mycket, mycket behärskad avslutning istället för de trevande och väldigt tveksamma som har gjort andra hållet. Här är bra, bra avslutat från Borges. Stressar inte upp sig på något sätt och det är kvalitet helt rakt igenom här. Och så här såg det ut. 1084 dagar fick räcka för AIK utan seger mot Djurgården. 2009 kom den senaste vinsten. Nu byter man ut en av segermakarna också, Kwame Karikari, in istället med Viktor Lundberg. I AIK Sveriges bästa lag just nu, Pelle? Ja. Får fundera en stund. Ja, precis. Det känns där man... vill gärna se alla lagarna så nära in på som möjligt. Så det är några lag som ja, inte... titta här, Torin har problem mot Keane. Det blev lite nonchalans nästan i AIK-försvaret efter att det definitiva avgörandet nu har kommit fram till 3-0. Ja, men det man kan säga om AIK är att det du har varit inne på, jag har varit inne på det lite, jag tror man har varit inne på det i studion också. Här kan fyran komma från Atakora. Atakora går för 4-0. Det är det att man har sån, plötsligt har man en ganska bra bredd. Det finns många olika varianter de kan vinna matcher på för närvarande. Den defensiven och offensiven. Vi såg tok anfall mot Helsingborg som kunde ha straffat sig, men de lyckades vinna den matchen ändå. Där de verkligen var hybris som de pratade om. En liten smäll här. Och den här matchen vinner man det på ett annat sätt, på ett ganska kontrollerat spel faktiskt, med safe defensiv först och främst, och så får man växa in i matchen och sen ju längre den går så utvecklar man det offensiva spelet och till slut så kör man ju över Djurgården fullständigt. Duvorna är framme och känner att matchen är avgjord. Goitom fick en smäll där, se om det är någon fara med honom. Man har haft mycket skadeproblem, en diskbrott bland annat. När Djurgården kommer den här motattacken genom Feijonaho. Så letar ut den passningen mot Keen. Se om Djurgården kan få ett tröstmål. Det är alltså så att det var 10 år sedan det blev 3-0 i ett tvillingderby. Då vann Djurgården med de siffrorna. Och vi får gå tillbaka till, nu får jag reta rejält i pärmen här, 1991 för att hitta en AIK-vinst mot Djurgården som har varit mer än 2 mål. Alltså över 20 år sedan. Över 30 derbyn sedan AIK vann med 3-0. Så det är på det sättet en ovanligt härlig kväll för alla AIK-are. Ja, dessutom är det ju i en situation, i ett läge där man känner att, eller i alla fall jag, hade inte trott på den klara vinstmarginalen åt något håll inför den här matchen, i och med att båda lagarna kom som formstarka, starkt självförtroende och borde då kunna bjuda på något riktigt bra. Men det är egentligen bara AIK som har visat det på planen i det långa loppet, även om Djurgården inledde matchen ganska pikt. Men det var, kan ha varit 20-25 minuter. I övrigt så är det ju faktiskt AIKs match rätt igenom. Mycket spännande att se hur AIK nu kan kombinera i Europa League med den allsvenska avslutningen. På torsdag är det Napoli borta. Vilken match! Många AIK-supportrar kommer förstås åka dit. Och sen är det dags för en ny bortamatch i Norrköping. Först Napoli, sen Norrköping. Mm. Inom loppet av 4-0. Och den där Norrköping, det vet jag att Andreas Alm varnade för
i någon kommentar här nyligen. Ja, men det finns ju en risk rent mentalt att man hamnar fel där. Å andra sidan är de inne i en väldigt, väldigt bra positiv period och borde kunna liksom ta med sig glädjen. Och sen har man ju återigen, de har ett gäng spelare nu så att man kan faktiskt byta ut några spelare här och där till vissa matcher och ändå ha god kvalitet. Och det är viktigt i den typen av match att man inte bränner ut samma spelare hela tiden. Feijolau får passa sig lite i Djurgården. Han har ju lite halvdåligt humör här i avslutningen och har en del efterslänga så att han inte åker på ett rött. Och en Djurgårdsavstängning gjordes med Häcken hemma på fredag kväll. En svår match för Djurgården mot topplaget Häcken. Ett nytt topplag. 4 minuter kvar är det. 5 minuters stopptid när Djurgården gör sitt nästa byte. Brian Spann kommer in, amerikanen, istället för Peter Nyman. Djurgården som bara utnyttjar 2 av sina 3 byten. Spann som är lång och bra på huvudet kan bli aktuell nu också i samband med den här hörnan. Daniel Sjölund. Tröstmål är vad som handlar om för Djurgården nu. Och där är Spann. Där är också Bangura och motattacken. Atakora löper intensivt också på vänstersidan mot de 3 försvarande Djurgårdsspelarna. Och sen kommer Goitom. Och matchen mellan IFK Göteborg och Elfsborg, den startar nu på C More Live 2 på den kanalen samtidigt som det är offside här. Och sen kommer vi hoppa in i den så snart den här matchen är över. Vi tittar på de 3 målen. Pelle, du guidar oss. Ja, mycket fin framspelning i första läget av Lorentzon och Karikari, säkert avslut. Sen Bangura, perfekt träff, många spelare framför mål, ingen sikt för höje. Och så den där behärskade bredsidan från Borges. Det är mycket, mycket bra avslut. Celso Borges, vars pappa för övrigt var med och spelade fram till det där jobbiga förlustmålet mot Hernán Medford gjorde i VM 1990 i Costa Ricas landslag då. Den mardrömsmatchen för Sverige. Så han har en del påbrå. Hans pappa som är brassefödd. Han har lite att brås på. Han har ju gjort en riktigt bra säsong i AIK den här första. Djurgården. Medan AIK-supporterna sjunger sin traditionsenliga inmarschsång som de inte fick möjlighet att göra idag eftersom det är Djurgårdens hemmamatch. Hellqvist med läget. En minut är kvar utav stopptiden. Från AIK-supportarna, halvminuten kvar. AIK går upp i guldfight. Elfsborg kommer alldeles strax att komma till er också i den här kanalen mot IFK Göteborg. De avslutande orden från Pelle Blom kring den här matchen kommer här. AIK vinner mot Djurgården. Ja, AIK är klart bättre laget. Tyngd, fler alternativ, en supersäker defensiv och en offensiv som utvecklar sig allt eftersom under den här matchen till att bli överlägsen faktiskt Djurgården. Och det är ingen snack om saken i slutändan. Djurgården hade en bra period i början av matchen, men sen så är det tufft för dem. Men Djurgården ska ändå ta med sig det att de är fortfarande i en väldigt bra period av sin allsvenska spel, så att de får inte knäckas på det här sättet för ett derby, utan de ligger bra till ändå. Men AIK har en ljus väg framåt. Sista chansen för Djurgården kommer och det är en jätteräddning av Torina som avslutar det här.
en kanonräddning av Torerna när Djurgården forcerar på slutet för ett tröstmål. Feijolaho Keen avslutet. Ja, när inte ens de där går in, då vet man att det inte är riktigt Djurgårdens dag. James Keen tror inte sina ögon. Sista som händer är den här hörnan från Daniel Sjölund. Och så här låter det när AIK vinner sin största derbyseger mot Djurgården i Allsvenskan på 21 år. Så länge sedan var det. Det blev en vinst av den här kalibern. Och AIK stormar nu upp i tabelltoppen. 2 poäng bakom ledande Elfsborg.